Varmt välkommen till Sverige Live här på TV-vision Sverige denna måndagkväll den 16 oktober. Jag heter Christer och är programledare här ikväll och ska lotsa er genom en kväll som kommer vara väldigt spännande. Ni kommer att få möta tre gäster. Min första gäst ikväll är Per-Olof Danielsson som på 70-talet drogs med i rörelsen och det leder honom ut på spännande äventyr. Ut i mission i olika delar av vår värld. Och, eh, numera så är han eh, äldste i Skogarkyrkan i Kungsängen här i Stockholm. Han är min första gäst. Gäst nummer två det är Nicole Erzberger. Eh, hennes eh, Vänpunkt kan man säga, det var i augusti tror jag, förra året, där hon, hon får en sån desperat längtan efter Gud när hon sitter och tittar på SVT Play. Det låter väl spännande? Vi ska få möta Nicole som berättar om sin, sin resa till Jesus och hur hennes liv är idag tillsammans med Jesus. Min sista gäst är Tim. Och eh, Tim han älskar det som den heliga Ande gör. Han, han älskar att få vara i det som Anden gör och se Guds rike komma här i Stockholm, på gator, i människors liv, vart han än befinner sig. Det ska bli en, en, ett väldigt spännande samtal utifrån de här orden som, som Jesus säger till sina lärjungar. Som Fadern har sänt mig sänder jag er. Vad innebär det för, för lärjungaskap? Vad innebär det för kyrka? Det ska vi samtala om. Då vet ni ungefär hur den här kvällen börjar och kommer att se ut. Så nu ska vi lyssna på en första lovsång och sen är jag tillbaka och delar ett, ett Guds ord. Så häng kvar! Den här kvällen kommer att handla om, om efterföljelse, att göra lärjungar. Det, det som började med den här, den här rörelsen med, med Jesus. Uh, Personligen känner jag så här att jag vill, jag vill ständigt leva i evangelierna, jag vill ständigt återvända till, till det som Jesus gör, till det han kallar. Han kallar människor till sig att de ska vara med honom, för att de ska bli som honom, för att sen bli sända av honom. Och det är det här som, som, som kyrka handlar om. Jag är drygt 50 år, jag har arbetat i, i kyrka, har ägnat mig åt förkunnelse av evangeliet, att, att träna människor, träna, döpa, vägleda. Och jag, säga, jag jag kan inte ge upp. Trots det som man kan se av, av kyrka så det finns det mycket som är kvar att önska. Eh, saker och ting som inte är som det ska vara i kyrka. Men när vi kommer till Jesus, så ser vi, i Jesus så ser vi, dels ser vi perfekt teologi hos honom, och så ser vi i honom, i det han gör, vad, vad kyrka handlar om. Jag vill ta med er till ett par bibelsammanhang så här i början. Det första är från Roabrevets första kapitel. Där Paulus i sin ingress där faktiskt avslöjar vad som är en en kyrkas uppdrag i den här världen. Vad det handlar om av kyrka och att man som kyrkaförsamling ständigt måste tillbaka till detta. Vad det handlar om. Så följ med mig om du har en bibel framför dig eller om du har en, en bibelapp i din telefon. Eller så att du tittar på programmet och du, du har ingen bibel, Du vet är knappt vad bibel är, så kan du bara lyssna så ska jag läsa för dig Från romabrevet i Nya testamentet. Så kan man läsa så här. Det är påsen Paulus som skriver till de kristna i Rom första århundradet. Evangeliet skriver Paulus i vers 3 handlar om hans son. Det här behöver kyrkan ständigt återvända till ständigt bli kalibrerad. Att evangeliet handlar om hans son. Som till sin mänskliga natur är född av Davids ett och som genom helhetens ande med kraft har bevisats vara Guds son efter uppståndelsen från de döda. Jesus Kristus, vår Herre. Genom honom, skriver Paulus, har vi fått nåd och apostla en bete. Detta med att som Fadern har sänt mig sänder jag er, däri ligger apostlaämbetet. Har vi fått nåd och apostlaämbete för att föra människor av alla folk till trons lydnad för hans namns skull. Så här avslöjas vad som är kyrkans uppdrag. Om vi då ser på, på Jesus, för det är ju det som kyrka ska handla om. Det är det människor ska få erfara, de ska få möta. Där en lokal församling finns, det vill säga där det finns kristna på en ort som kommer samman för att tillbe, för att studera ordet, för att leva ut Guds rike. Där ska man se, få erfara Jesus. Och vad var det då som var så unikt med Jesus och som då måste vara unikt med, med kyrka. Jo, det handlar om, om Guds närvaro. Det, det är det som måste vara utmärkande för, för detta med kyrka. Eh, när man kallar sig en lärjunge till Jesus så är det hans närvaro. Om vi bara tar med till eh, ett, par plats, ett par stycken här i Matteusevangeliets 14 kapitel. Eh, så kan man läsa om Jesus så här. Från vers 13. Eh, när Jesus hörde detta, han hade precis fått höra att Johannes döparen eh, hade blivit mördad, drog han sig undan därifrån eh, med båt till en öde plats där de kunde vara för sig själva, det vill säga Jesus och hans lärjungar. Men folket fick höra det och följde efter honom till fots från städerna. När han steg ur båten såg han en stor skara människor och han förbarmade sig över dem och botade de sjuka ibland dem. Och det är så här, vad som ständigt händer i evangelierna. Och en enkel fråga så här. Varför drogs de till Jesus? Jo, givetvis allt fantastiskt han gör. Men det som var i Jesus och genom Jesus, det var ju Guds närvaro, den helige Andes närvaro. Och Vi ser också här att, att Jesus förbarmade sig över dem. Och Det är också det här som måste få vara, det som kännetecknar hans kyrka, som kännetecknar hans efterföljare. Det är denna enorma kärlek i Kristus Jesus. <coughs> Som möter människor Faderns kärlek. De möter hurdan faden är. Och där ser vi också lite längre fram. Vi tar med till vers 34 i, i samma kapitel. Så står det så här. När de hade kommit över sjön lade de till i trakten av Genesaret. Männen på platsen kände igen honom och sände ut bud i hela området och man förde till honom alla som var sjuka och bad honom att de bara skulle få röra vid höntoffsen på hans mantel och alla som rörde vid honom blev botade. Det här är kyrka och det är faktiskt det här som den här kvällen kommer att handla om. Alldeles strax ska ni få möta p o. Danielsson som står tillsammans med mig i ledarskap i en lokal församling här i Stockholm och vi ska, vi ska samtala om det som hände i hans unga år, där han drogs med i denna Jesusrörelse och han lever kvar i den. Så häng kvar, vi ska lyssna på en lovsång och sen är P.O. min första gäst här ikväll. Tack Hope for this nation och denna fantastiska lovsång om din godhet. P.O. Hej Christer. Välkommen hit. Tack, tack. Vi, vi möts ju varje vecka, fast då handlar det om ledarskap i kyrka. Mm. Mm. Din godhet ska följa mig, sjöng man i den här lovsången. Och det är inspirerat ifrån psalm 23. Mm. Mm. Och, vad har du att säga om det? Ja. <laughs> Din godhet ska följa mig. Ja. Har du fått erfara det i ditt liv? Jo, men det tycker jag. Det tycker jag faktiskt. Och att, att Gud är trofast Aha. genom allt. och att det kan, det kan vara lite upp och ner i livet, mm. så där, men ändå att Gud är med. Mm. Det, det, det har jag upplevt. Och att Gud är god. Mm. Mm. Det är vackert. Du, vi ska, det ska bli väldigt spännande att få samtala med dig. Vi ska beröra Jesusrörelse. Mm. Det har varit en film som har gått på biograferna här i Sverige. Eh, går i Finland nu och Norge och har mm. en film som har gått väldigt bra världen över eh, med Greg Lowry, eh, karaktären i filmen eh, och Loney Frisbee, eh, den här hippepredikanten som mm. du också har träffat. Det ska vi återkomma till. Mm, mm. <laughs> och sen mission som är en passion för dig. Mm. Men du, eh, Pio, vem, vem, är, vem är du? Och, ja. vad, vad kan du säga om dig? Ja, jag kom ursprungligen ifrån eh, en liten ort i Dalarna som heter Smedjebacken. Ja. Så, mm. så där men, växte en, jag upp. En, dal, en dalmas? Ja, ungefär. Ja. <laughs> och eh, ja, det fanns en, en frikyrklig anknytning och så där. Men ja. eh, i tonåren så gled man ju iväg. Ja. Och, eh, jag skulle pröva på diverse saker. Och, mm. men, men där i eh, 16-årsåldern så var vi ett gäng och mina kompisar tryckte på att vi skulle minsann ut på en folkpark. och Det mm. var väldigt mycket alkohol och sånt där. Och mm. då upplevde jag, nej men gud, det här vill inte jag vara med om. Jag, jag bara nej. tog ett steg tillbaka och där mm. beslutade jag mig på wow! Vi ska, att, att, äh, lämna mig, tycker jag. vi ska återkomma till det. Men, mm. men eh, Smedjebacken, då, eh, var, var, var det en bruksort? Eller? Absolut. Bruksort. Ja. Så. Ja. Ett, ett stålverk och ett bryggeri där i närheten. Eh, där växte du upp då med mamma, och pappa och syskon? Ja. Inga syskon. Nej, du är...? Den son, de sonen. <laughs> en de sonen precis. Ja. Ja. Men dina föräldrar, var, var de aktiva i kyrka och så eller? Ja, och min mor kommer ner från Östergötland, Badstena, eller Vadstena som det heter där nere. Eller Vassna som de säger som är eh, ursprungliga från orten. Ja. Vassna. Ja. Ja, ja, hon hade varit med om lite väckelse där nere, ja. eh, men jobbade inom sjukvården. Och min pappa kom från eh, där uppe från Dalarna och eh, de hade ju så här Bönemöten i köket, där han växte upp, och det var någon koppling till Helgelseförbundet. där var ju också mycket fromt och så ja. där. Och även delar av, av, av Dalarna här mm. som har varit ja. väldigt eh, center för väckelse också, historiskt. Ja, mm. ja. Men du, eh, vad, vad har du mest... Vad har du jobbat med? Du, du, du är pensionär nu, i och för sig ja, på, på pappret. då mm. Mm. Men vad, vad har du sysslat med i ditt så att säga, mm. yrkesverksamma liv? Ja, det, det, blev, det är ju, kan ju vara lite tvära kast så där, men just nu då så är det ju retire eller refire. Som jag säger, att yes. säga, ja. Och då har det ju... Jag, under ett skede så var jag ute i Indien huvudsakligen och även i, i Östra Afrika. Mm. Och sen så, så var jag på väg till Afghanistan, men mm. <laughs> på något sätt så, <laughs> så, så blev jag kvar i Sverige där och Aha. har jobbat med ja, mycket inom fastighets och byggbranschen. Faktiskt. Mm. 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 Och du är gift? Jag är gift med en härlig norsk kvinna som heter Hege. Mm. Ja. Vi har tre barn. Mm. Mm. Ålder på barnen? Vad är det för? Ja, den äldsta är ju nu 33. Ja. 31 och 26 tror jag. Ja. Mm. Ja. 27! 27 ja. Ja. Men du, eh, eh, PG, om vi bara backar och, och eh, du nämnde här 16-årsåldern. Var det någonting som hade för så gott det där? Alltså... Du, du befinner dig på den här dans, dansbanan. Mm. Eller kom det som en blixt från en klar himmel att jag måste vända om? Eller vad var det som hände? Nej, vi hade i, i den här... Alltså vi var också med i en ungdomsgrupp i kyrkan och där hade vi då varit på en del läger där vi ah. hade fått eh, en, en ungdomsledare som hade ah. varit med om en dramatisk omvändelse. Han hade varit som här folkparkschef men sen hade han ju då kommit till tro och börjat predika evangeliet. Mm. Sten Bjurström hette han. Mm. stark personlighet. Mm. Och vad, vad var det för budskap han hade? då? Ja, det var ju det här att, att, det, att Gud har en plan för ens liv och att, ja. att det gäller att söka Herren. Och, ja. Ja, ja, så att då börjar man tänka i de barnen att det kanske inte var så meningslöst det här livet i alla fall, mm. utan att det fanns verkligen en plan och en mening med mitt liv. För det är klart, alltså, jävlen vill ju måla upp i väldigt mm. dystra färger. och mm. Det är, det är trist och det är tungt och det är ingen mm. glädje. Och... Nej. Mm. Nej, tonårstiden kan ju vara sådär, mycket sökande. Mm. Ja. Mm -hmm. Men du är 16 år gammal. då, n När är det här i tiden? då, alltså Det är 19... 1900... Ja, sådär. 71. 71! <laughs> där. Ja, då hade ja. jag precis lärt mig gå. <laughs> Okej. Okay. Ja, just det. Ja. Ja, men då, 1971, då har det ju hänt saker i kristenheten i USA. Mm -hmm. Var det inte här i slutet av 60-talet som tidningen Time hade God is dead mm. som Precis. rubrik? Mm. Och det var ju en, en, en väldigt orolig period i USA. Mm. Mm. Vietnamkrig. Eh, exakt. Ja. Mm. Och det var liksom mycket motsättningar internt. Mm. Mm. Och så är det någonting som bryter fram, något som får sin, sin, sin start i alla fall. Mm. bort i Kalifornien och eh, det kommer till Sverige också. Mm. Mm. Vad är, det, vad, är det, vad är det som händer? Ja, då är ju den här Jesusrörelsen på gång. Och, eh, eh, vi hade då... Jag gick på gymnasiet i en, en liten ort som heter Ludvika. Där och, och då, då Efter omvälvelsen så, så tänker man att ja, men, ja, men jag vill gå all in. Nu ska jag satsa på det här. Så vi, fick, och vi gick till rektorn och vi frågade om vi kunde få ett, ett bönerum för, för oss mm. gymnasister. Ah, Nej, det var inte så populärt. Men han, han hittade till slut någon nyk med det i <laughs> Men det var, var, det var väldigt välsignat. Och, och det blev liksom, vi var ju några stycken där och vi ordnade konserter med lite så här Ingmar Olsson och lite olika kristna musiker. så här. Medan då fanns det ju en väldigt stark så här socialistisk eller kommunistisk mm. som då... Så vi hade ett slags musikkrig. De körde hula bandola och så körde vi Ingmar Olsson och så, mm. så hade vi en tidning som vi publicerade också där vi, vi intervjuade de nyfrösta och så här. Mm. Så att det, vissa som var väldigt långhåriga. Mm. Så frågade vi dem vad betyder Jesus för dig? Och så sa de han betyder allt för mig. Och så, och så på andra sidan så intervjuar vi rektorn och sa vad betyder Jesus för dig? Ja. Ja, han var en historisk person och han hade en lång <laughs> utläggning. Så där. Ja. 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 Men det blev ganska... Det var, var, var ändå roligt. att ligga lite i framkant ja. för att, för att säga, nå ut med, med budskapet. Ja, för ja, människor. Det. Ja. Men det stannar ju inte där för dig som 16-åring, och gymnasiet. utan det här ja, detta det fart i ditt liv. Ja, alltså, med den här gymnasiegruppen så, så fick vi en inbjudan till en annan ort, bruksort som heter Borlänge. Där man då, då var det Stanley Sjöberg här från mm. eh, Centrumkyrkan som hade tagit hit ett team från USA mm. som hade kopplingar till den här Jesusväckelsen. Och där var ju den här Lonnie Frisby med. Mm. Och de... Eh, Ja, vi samlades. Och det, det var ju flera det var, tusen. Det var ekumeniskt. Man kom samman ja, från olika kyrkor. Alla möjliga kyrkor. Ja. Flera tusen ungdomar. Vi hade, och vi hade ju aldrig sett något liknande förr. Vi satt ju där i vår lilla källarlokal. Och här var det ett stort. Och så, man spelade sina enkla sånger och så predikade man en väldigt enkel enkelt frälsningsbudskap, alltså mm. ett, ett omvändelsebudskap. Och sen bad för sjuka också. Det var många som blev helade där. Det var helt fantastiskt. Och där kom så. du också med från lite mer traditionella kyrkor som kanske inte hade haft en undervisning nej, visst, om anden och, nej, nej, och liksom var var. helande och så här. Ja. Så man kan säga att även den Jesusväckelsen men också den karismatiska rörelsen föddes mm. ju i det här. Mm. Mm. Så det var väldigt härligt. Vi, ja mm. Och du, du, du hamnar ju liksom i, i det här. Jag vet att du, vi har en del bilder, tror jag, som eh, kommer visas här. Det var något, ett, ett, ett stort tält! Ja, när tält. jag gick ut gymnasiet så, ja. så ville min far gärna att jag skulle börja jobba på bank. Ja. Det var en det var en, en bild på tältet där. <laughs> men, men då åkte jag till Göteborg och, ja. och var med på en, en kampanj där där det var ett här internationellt team. Det ja. var en präst som hette Harald Bredesen som, som liksom ja. fanns i bakgrunden. i Det här. Och det var en del kända artister. Och Det första kristna rockbandet i Sverige det var det mm -hmm. hette Joyful Noise. J Joyful Noise? Ja. ja. <laughs> Vad va, va, va är ditt minne av det som hände där? För Det måste ju ha varit ja. väldigt uppseende väck. Alltså Man var van vid tältmöten, mm. men det här var ju centralt i Göteborg. Ja. Och vi var ute då... Var det på Heden? På, eller? på Heden ja. och sen var vi ute på, med gatuevangelisation då. Och jag kommer speciellt ihåg eh, en porrbiograf som hette Pornorama. Ja. Där vi marscherade runt. Ja. Så <laughs> och, och ägaren kom ut och skulle, han skulle ju, eh, spraya oss med färg och allt möjligt. Men vi tyckte bara det var ett <laughs> helt fantastiskt. Och, <laughs> och eh, ja. jag tror han fick stänga sen. Det var... mm. Det kändes ju inspirerande. Ja, Ja, då skulle jag åka hem till Dalarna där efter en vecka där med, med den här kampanjen. Och ja. På tåget där då, då upplevde jag bara att Gud talade till mig genom några bibelord i, i Matteusevangeliet speciellt. Wow! Vad var det som stod i Matteus då? Ja, det var ju mycket om att försaka allt. <laughs> <laughs> – Matteus 16 <till> talar <laughs> yes, om någon vi vill följa mig. – Ja, just Aha. det. Ja. – Så det där, det där blev liksom Jesu ord. – Ja, det var det som det blev, blev levande för mig. – personligt. Det fanns ja. ingen annan väg. Och jag bara mm. tänkte, du um, får komma tillbaka till det här, uh, Borlänge. Mm. Uh, Undervisförkunnelsen där och du berättade för mig innan sändningen här att London Frisbee bjöd in människor mm. som vill bli döpta i helig ande. Mm. Mm. Hur, var, hur var ditt förhållande till den heliga ande då, när du sitter på det här det tåget? Liksom, hade du erfarit den heliga ande så där, konkret? Ja, det, det, Vi pratar ju om ett, ett dop i den heliga ja. ande. så att säga. Ja. Och det, det, det hade jag erfarit under en evangelisationsvecka på, på Öland, ja. efter en predikan av en Gunnar Sameland. Ja, kan till... du berätta? Så ska vi gå på paus här, men berätta, ja. vad är det som hände då? Ja, alltså jag, jag upplevde att den här evangelisationen, funkar inte så bra för mig, Nej. för att jag gick i, i egen kraft. Det var, du blev trött? <laughs> <laughs> och så kom den här predikanten och predikade om dopet i den heliga och jag bara, bara kände att jag blev översköljd av, av, liksom, ja. av Guds härlighet och Guds nåd. Och jag, jag, var, jag var nog sist kvar i det där bönetältet ja. där, den där kvällen. Då. Vad, jag har hört många vittnesbörd jag, mm. ja. ja. jag var själv 16 när jag på på ja. knä i pingkyrkan i Oskarshamn, fick Just. erfara Anden. Så. Ja. Men vad, vad gör det här med, med P.O.? Ja, det, det, man kan säga att det tänder en eld. Alltså, det blev som så att ja, allt annat var lite oviktigt. Det blev evangeliet som blev det, det centrala som jag kände att jag, mm. att jag verkligen brann för. Och, eh, ja, Spännande. Så att ja. då, då öppnades ju den här möjligheten att åka ut med det här ja. teamet. Efter Göteborg ja. så åkte vi till Finland ja. till exempel. Mm. Vi, ska, vi ska återkomma till det. Ja, det är, ja, okay. går, går fort när vi pratar här, men ja. vi ska vi ska ja. få få lyssna till en, en lovsång. Och jag vill också säga så här att under programmet mot slutet här så kommer vi att be för för människor. Så tittar du på det här programmet. Du... Du kommer höra mycket vittnesbörd. Dels om du tittar på det här programmet. Du har behov av helande i din kropp, både till ande, kropp och själ. Så vill vi be i slutet på programmet för dig. Därför vi tror på en Jesus som är närvarande bland oss. Han är densamme igår, idag och i evighet och han är här genom sin Ande. Så vi kommer be. Så du får gärna du kan skriva i chatten om du ser det här via Facebook. Du kan också du kan smsa, det finns kontaktuppgifter du kan också mejla in så kommer vi i slutet av programmet be konkret för behov. Så nu till en lovsång och sen är jag På tillbaka och då handlar det om mission. Mm. Välkommen tillbaka! Jag sitter här med PO och under det att ni lyssnar på lovsången så har vi pratat en massa, spänn du har berättat en massa spännande historier mm. ifrån Missionens värld. Men du, innan vi gick på lovsång här så delade du om att du upplever ett tilltal på vägen hem mm. eh, till Dalarna. Mm. <laughs> Matteus 16. Om någon vill följa mig, säger Jesus. Mm. Det här öppnar upp. Någonting för dig? Det, det, det stannar inte i Sverige. Det stannar inte med tältmöte i Göteborg, utan vad, mm. vad, vad är det som händer? Vad, vad, vart, vart för den heliga Ande där i PO Ja, då, då jag tänkte Hä? jag. visste inte så mycket. <laughs> <laughs> var ju typ 18 år. Och så här så ja. Att, ja, men Jag kan satsa ett halvår på, på det här, tänkte jag. Då, att vara med i det här teamet och var på väg till Finland och, mm. och då hade vi Tältmöten i Helsingfors. Vad, vad var det för team då som åkte? Det var, ja, det var en, en gren av, av Jesus uh -huh. rörelsen kan man säga. Uh -huh. Så inte det här från Kalifornien, men de här hade startat uppe i uh, Mid Midwest, som man säger, uh -huh. i Milwaukee uh -huh. och, uh, mm, och gått ut. En del gick till London och hade några musikaler där och jobba med med den här Spurgeons kyrka där uh -huh. och en annan del hade hade också varit i andra delar av, av världen. Då. Eh, chi, det var mm. Jesus People USA i Chicago ja. startade också mm. utifrån det här. Eh, och så var det vi då som, som åkte till Finland här mm. och där alltså det strömmade till så mycket ungdomar. Vi visste inte vad vi skulle göra. Vi, vi bad halva nätterna med folk och, och så här. Så det, Tänkte mm. ja, men det här är ju nästan himlen på jorden, <laughs> ja. fick, fick man uppleva. Eh, och sen så så var det ju frågan om man skulle ska åka hem till Dalarna här nu. Eller? Men mm. då skulle det här teamet ner till Holland och vi skulle ha en kampanj i Amsterdam. Mm. Och det, det kände jag, men det, där måste jag ju vara med också. Så att jag... <laughs> du fick smak på mer. <laughs> ja, absolut, absolut. Va? Mm. Men där var det tufft. Det var inte så mycket. Där var kontrasterna då? Ja. Där var, var det mycket. öppet i Finland och sen ja. kommer du till Holland och där är det ja. ett annat andligt klimat? Det var mycket motstånd vi, vi försökte ju inta det här Uh, red light district. Red light district. Ja, just det. Och det, det var inte så populärt. Så när vi hade sen tältmöten på kvällen var det någon som kom och sköt med pistol och sånt där genom tältet. Men det, det tyckte vi Det var ju bara <laughs> häftigt. <laughs> och uh, ja. sen vet jag att vi skulle marschera genom det här distriktet med ett stort kors en kväll. Och då skulle vi ju ha polisbeskydd var det tänkt. Mm. Så det var en liten folkabubbla, polisbil, som gick längst fram. Och då, då kom det några så här hallikar och, ah. och slog på, på taket på den här lilla ah. polisbilen. Och då drog de bara iväg. <laughs> Oj. Så då, då, fick vi, då fick vi smaka på såna här smockor med knoggen Men jag kände som att det var Guds beskydd <laughs> i det där också. Du så. kände att var full för Christ. <laughs> Så då fick man bada i, i kanalen där. Ja. och eh, försökte ta mig upp, det är sådana här branta väggar där. Så det var en, en, en kvinna i någon svart dräkt med en stor piska som stod och slog. Så, här. Och ja. jag, så jag vet till den här dagen inte hur jag kom upp. Men jag, men, men, hon, hon var ingen positiv kvinna, man. Nej, det kunde, jag kan jag inte säga. Hon sysslade med annat som inte ja, var så ja. bra. Men det blev ju stora tidningsrubriker och då fylldes ju tältet där också med ungdomar. Och det var, ja. mm. Men det var inte lika öppet som i Finland. Det kan Nej. Inte säga. Nej. Mm. Och efter det här då? Vad, vad hände sen? Ja, sen var det då på programmet att vi skulle till Wien i Österrike och fortsätta med som här tältmöten där. Och det tror jag Ulf Kristiansson hade, hade berättat vägen. Han hade varit där och, och spelat lite och sådär. Men vi fick inget tillstånd av borgmästaren för han hade koppling till Jehovas vittnen. Och så, där. Mm. så att. Eh, då blev vi fast på gränsen där mellan Tyskland och Österrike. Oj! Vad eh, ja, gör ni då? Åt potatissoppa i två veckor. Läste Bibeln. <laughs> och så Oj! Sen, Var det gott och potatis där? Eller? <laughs> ja. Så här. Kartoffel, eller ja, nåt sånt. Men i alla fall så... så var det en bror som fick ett tilltal? Nej men Vi, vi var ju hundra pers. Vi tar, vi tar våra fordon Vi åker ut på Ringvägen här runt ja. München. Och, eh, han upplevde att Herren sa det. Då gjorde vi det. Och Samtidigt var det då en, en katolsk präst som var som involverad i den här karismatiska väckelsen. Han hade fått ett tilltal att han skulle åka ut och möta en grupp. Mm. Eh, och vi hade På våra fordon stod det så här – Kristus är svaret. <laughs> Och då, när han såg de där, då visste han att det är de här människorna. Så, så vi, fick, vi fick bo i, hans, i källaren till hans katedral och ha möten där ett tag. Och mm. sen så hamnade vi på ett slott, <laughs> Schloss-Hurlach, ja. i, i södra Tyskland. Då. Innan, innan det sen öppnade sig för oss att åka till Italien. Mm. Och där var det då ett fantastiskt mottagande, kan man säga. Ja. Mm. Så där var det mycket mer andligt öppet. Ja, alltså... Ja. Det, för, det var ju såna här studentkravaller och sånt i ja. Rom då, det, där vi hade det här att Vi skulle ha möte en vecka eller två. Men vi blev kvar i fem månader där. Nu var... tror vi har en, en bild därifrån. Ja, ja. Italien. Just det! Ja. Jesu är omnipotent. Och vad betyder det? Ja, Herren är allsmäktig. <laughs> just det. Ja, just Hur länge är ni då i Italien och rör runt? Ja, det här teamet finns ju fortfarande kvar där. Ja. så det var det som var... Jag tror det finns en ännu modernare bild, i, för du är ju på besök. Det här är också i den vevan, men det finns en bild till tror jag, där du alldeles för, ja. I somras. Här, ja. mm. här I somras ja. ja just det. Så här, är det var då ett 50-årsjubileum då. Just som. Det. Vi var i staden Bari oh. i södra Italien. Där. Mm. Så det här då som hade börjat med en rö rörelse på 70-talet det, mm. det lever fortfarande kvar där? och, och, eh... och förenar. Jobbar, man jobbar tillsammans med alla evangeliska församlingar där oh. och, och söker enhet bland Guds folk. Där. Och Vad är det som fortfarande kännetecknar då, den här rörelsen som du drogs med i? Ja, nej, men det, det är liksom att andens enhet och väckelse bland Guds folk ja. att det inte ska stelna till och, och bli liksom såna här religiösa former bara. Mm. Och Det tror jag tilltalar många italienare just ja. att det är ande och liv i de här ja, mötena. Ja. Men där i Rom, där vi var då, så var det ju också kravaller. Det var ju studenter som hade ockuperat sitt kårhus och så poliser som sköt tårgas student som kastar sten, och sen mittemellan stod vi och vittnade om Jesus. <laughs> <laughs> så, ja, var du, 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 du är van vid härligt. att det kan gå hett till. Ja, det var ja. på den tiden i alla fall. Ja. Men du, eh, sen hamnade vi i Indien. Ja, alltså för det så, så eh, var jag i USA, i Kalifornien. Ja, mm. där har vi också en bild. Tror jag. Vi ska mm. se om jag har en bild ifrån... se om mm. Där har vi ett tält va? Oh! Är det, det Så Det är mycket tältmöten här. Ja. Och det här var ju ett väldigt stort tält. Ja. <laughs> och, det har varit någon evang gammal evangelists tält tror du sa? Ja, en predikant som hette A.A. Allen. Och han var ju kopplad även till den här Shambak som har varit i Sverige. Vad ja. Ja. är för du då, när du är där? Ja, det, då är det ju kopplingen till det här med med den ursprungliga Jesusrörelsen och ja. även till det här Calvary Chapel där, där Chuck Smith Passo är Chuck pastor. Smith, ja. Och han, när jag var där så predikade han sig kapitel för kapitel genom hela Bibeln mm. då. <laughs> ja, så det där den där bilden där jag står längst bak. Det kanske inte syns <laughs> så tydligt, men det var i Anaheim i Kalifornien. Ja, ja. Mm. just det. Ja. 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 Och så, ja. Och sen Indien? då? Det som hände där var ja. att det kom en indisk pastor förbi. Aha. Dagen innan hade vi kontakt med en organisation som heter World Vision. Och De hade en hel dag om Indien som tema. Att Här behövs det missionärer och och, och, sådär, och alla stora behov. Och Sen kom det en pastor från ett annat håll. Då, och Han kom in i vårt möte och han sa att men här jag, det är precis det här vi behöver i Indien. Kan inte ni skicka en, en, en grupp till Indien mm. som hjälper mig med mina församlingar? Mm. Jag visst, sa vi. <laughs> <laughs> så så ja. det där var 1975 76 mm. Så då var det väg till Indien. Och ja. hur, hur länge är du där? Ja, typ en tioårsperiod blev det. Wow. Ja. Vi har en del bilder ifrån. där har vi en bild från Indien. Ja, just det. där. Mm. Det var ett team på cirka 25 personer. Ja. Och vad, det finns ju mycket om de här åren, men vad, vad, vad är utmärkande för de här åren? Det är visst, mm. jag, menar, jag förstår att du också har andligt motstånd och svårigheter, men också mm. framgång för evangeliet. Guds ord ja. har framgång. Vi, vi visste ju inte vad vi ramlade in i där. Det, det var så här att eh, premiärministern hette Indira Gandhi på den där tiden och hon var ju väldigt, ja, lite antimissionär. och så. Att hon hade dragit tillbaka alltså vanliga missionärsvisum. Så många eller de flesta faktiskt. De vanliga missionärerna fick ju lov att åka tillbaka till sina hemländer och så kom vi där och skulle ha kampanjer <laughs> <laughs> och fick välkomnande med öppna armar av många församlingar och vi hade ju såna här Pastorsluncher då, vi, vi bjöd samman alla församlingar att samarbeta runt de här kampanjerna. Mm. Och eh, det var ett sånt där genomslag som vi ja, aldrig hade kunnat tänka oss. Mm. Vi kom till södra Indien då och ja, i den huvudstaden som idag heter Chennai. Mm. Den hette Madras på den tiden och jag tror vi hade 20 000 personer på första mötet där. Wow! Och, liksom, <laughs> och vad, vad, vad får du se? Men ja. i den Här har vi en, en ung P.O. som står där. Ja, <laughs> I mitten. Ja. Men du, det här då som du hade drogs in i liksom, som tonåring. Du, du har läst evangelierna, apostlagärningarna. Ja. Och vad, vad får du se? Ja, alltså eh, om man ser på Indien, det är ett land fyllt med avgudadyrkan. Det påminner mycket om romariket mm. på den tiden. Så det, det det kändes nästan som man levde i en fortsättning på apostlagärningarna. Mm. Mm. Och det var liksom inte en lugn stund, utan ja. <laughs> det var eh, intensivt, kan man säga. Ja. Oh. Och att Jesu namn ja. det manifesterades, kraften. Ja, just. Ja. Har du något det... vittnesbörd därifrån? Ja, vi kom, vi kom den här pastorn och som bjöd oss dit han berättade ju så här att ja, det fanns folk som kunde vara besatta av onda andar och sånt där. Det här är en bild från ett möte tror jag. Ja. ja. Och ja. då... Ja, vi hade väl inte sett så mycket sånt här men då besökte vi tillsammans med honom en, en stad där det var väldigt mycket avgudadyrkan. Och då visade han oss hur man gör. <laughs> han, han stod, han stod Learning och, by doing! Han, han stod och lutade sig på en stav och så så han, gå i Jesu namn till de här ah. människorna som kom fram. Och många som hade led under fruktansvärda besvär, alltså psykiskt och, och ja, mm. ren besättelse handlar det om. Mm. Och massor med människor som blev fria. Mm. Och så lärde vi det, learning by doing, och sen, sen fortsatte mm. vi. Eh, för mm. det här är ju inte bara några få individer, utan det är ju miljontals människor som är bunna där i Indien. Ja. i dyrkan. Ja. Mm. Sen tar missionsperioden slut i Indien och du... Mm. När, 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 kommer, när kommer Hege in i bilden? Så Vi tar det till slut här innan vi ska gå på en äh, låtsång. Ja. här. <laughs> det var så här att när vi var där, det var ju alltid lite knappt om pengar och, och så sista minuten så kom det alltid <laughs> pengar så det räckte. – Lev av tro. Vi, – vi, vi, mm. vi hade en... David Wilkerson han skickade 500 dollar varje månad. Det var det vi visste! <laughs> och sen, sen, sen så... så fick, vi fick stöd även från indiska kristna och mm. lite varstans ifrån. Och det, det, men sen var det någon som gjorde ett tv-program och samlade in en väldig massa pengar. Och Då var det några av mina goda amerikanska vänner som började strida med varandra. Det blev väldigt tråkigt. Oj. Och, och då, då, då kände jag. Nej, men nu är det dags att, att ta ett steg tillbaka, söka Gud. För Vad, vad är, vad är mm. meningen med fortsättningen av mitt liv? Mm. Och jag hade tappat kontakten lite grann med Sverige, men jag visste att det fanns ett, ett litet bibelinstitut i Orsa som heter Betelinstitutet. Mm. Så jag sökte mig tillbaka till Dalarna där. <laughs> jag fick vara engelsklärare och lite Aha. bara hjälpa till där och så där. Och där så, så mötte jag ju Hege. Ja. Och hon Hege. läste också där? Ja, visst. Mm. Ja. Vad spännande. Så var det. Ja. Mm. Ja, vi ska mm. lyssna på en lovsång. Eh, vi ska också se en, en liten eh, promovideo om den här kanalen. Det är så att eh, Den här kanalen finns till därför att Sverige behöver höra de goda nyheterna om Jesus och du har också möjlighet att kunna vara med och stötta den här lokalen ekonomiskt. Man kan göra det som en partner, man kan stötta med ett engångsbelopp. Det kan vara 50 kronor, det kan vara 5000, vi har olika förutsättningar. Men var gärna med och du har möjlighet att stödja den här kanalen så att sändningar, intervjuer som är PO här, det kan fortsätta. Och jag är p strax tillbaka en stund till. Sverige startade på grund av ett kall. Gud kallade oss att bygga en plattform för att sprida evangeliet i Sverige. Det här är de fyra pelarna som vi bygger kanalen på. Vi vill att människor ska bli frälsta. Vi har tro på en helande Gud, att hjälpa de fattiga i Östeuropa. Och vi stödjer Guds folk i Israel. Vision Sverige har tro på att ha direktsändningar varje kväll för att förmedla evangeliet genom många vittnesbörd. Och varje år delar över 500 personer sina vittnesbörd under våra direktsändningar. Vi tycker det är viktigt att kunna erbjuda undervisning för kristna Därför är vi fast beslutna på att producera undervisningsprogram med många olika pastorer och evangelister. Och Det är också därför vi har producerat över 1000 program med flera av Guds män och kvinnor som undervisar i Bibelns budskap. Vi har alltid haft ett hjärta för att nå invandrare i Sverige som inte har svenska som modersmål. Därför har vi måndagar och tisdagar live arabiska från Stockholm med pastor Mersek Boutros. Onsdagar, torsdagar och fredagar sänder vi live på persiska och afghani. Varje lördag sänder vi det första kristna programmet i världen på kroatiska, serbiska och bosniska med Zoran Kovacevic som programledare och från hösten 2020 börjar vi med en timmes spanska varje lördag. Varje söndag är en supersöndag och vi önskar att ge många olika församlingar möjlighet att sända sin gudstjänst och nå ut till fler människor genom Vision Sverige. Vi kan inte göra detta utan hjälp. Vi inbjuder dig att vara en del av vad Gud gör genom Vision Sverige Stå tillsammans med oss och bli en partner idag. Du tittar på Sverige Live. och Jag Christer Rosam, sitter här med min första gäst, Peo. Du har delat här om ett, ett äventyr med Jesus, kan man säga. Mm. Ja. Vi ska strax landa i lite modern tid, men, mm. men Afrika. Ja. Du, du träffade ju Hege här på bibelinstitutet, den norska jänten. Mm. Mm. Och sen... Ja, så, så fick hur kommer vi, Afrika in i bilden? Då Då fick vi eh, en kontakt med en missionsorganisation som heter Trosknistan som Aa. säkert många känner till. Och då var det så att En av deras missionärer hade blivit skjuten. Eh, Assar Johansson hette han. Han hade en speciellt kall till, till Masai-folket och var väldigt älskad där av, av, av de infödda. I alla fall så, så kom ju då Kurt Johansson till oss och eh, ja, pekade ut oss, i princip, <laughs> <laughs> för det här uppdraget ja. alltså, eftersom jag hade missionserfarenhet. och så där. Men just det, ni är ju inte gifta än, så. han. <laughs> så, så då... då då gifte vi oss där, sommaren 86. Som missionen kallade och det blev giftmål. Ja, ja, visst. visst. Ja, vi hade, vi hade några... Det finns en, en engelsk missionär som heter C.T. Studd som förebild. Han, han var en sån här eh, väldigt eh, radikal missionär. I eh, alla fall så, så hamnade vi i, eh, i, i, eh, i Kenya på, på deras missionsstation i Migori mm. och fick uppleva Fantastiska grejer. Mm. Ja. Mm. Även där. Oh, ja. så hur, hur, hur lång tid var ni i, i Kenya? Vi var där i tre år. I tre år? Mm. Ah. Och min, min fru fick ju då i uppdrag att jobba med ett kvinnocentrum som ah. var nyetablerat. Och eh, det var ju... Eh, ja, det fanns ju mycket att ta tag i där. Mm. Så att säga. Mm. Och det, det var lite motigt i början, men, men nu var vi nere och hälsade på, här 2020. Och nu. Ah. Då har de över 3000 sådana här kvinnogrupper och det, wow. det sprudlar av, av liv och, och de är duktiga att, att hålla i pengarna också, de här mm. kvinnogrupperna. För att mm. de, de månar ju om sina barn och så här. Ja, det, det är liksom en förebild för, för församlingen i de här kvinnogrupperna mm. faktiskt. Mm. Men mission är ju någonting som du fortfarande har passion för och jag tänkte mm. att vi skulle mm. även mot slutet här nu bara beröra den församling som vi båda mm. är en del av och, och det missionsarbete som... Just det. Du är ju tillsammans med några stycken församling som ska åka ut nu till Indien mm. här mm. Eh, om några månader. Mm. Ja. Mm. Kan vi, ska vi börja prata lite om vad är det är för arbete vi, ja, vi står ju, i där? Vi stöder ett, ett missionsarbete där som drivs av Maria och Dev Monda. Ja, det. Jag tror vi en bild ifrån mm. Det arbetet är borta? Och det är i Bengalen, i Calcutta. Ah. Ah. Men i den staden så, så har de ett centra som de, där de bedriver mycket socialt arbete men även har en lärjungaskola, församlingsplanteringar och mm. ja, allt möjligt. Mm. Och vi känner att det där är ett, ett spirande arbete mm. som vi vill vara med och stötta. Ska se om vi kan få in... Ifall... Nej, kommer... vi fortsätter prata så kommer bilderna alldeles strax. här, ja, ja. Mm. Men hur, hur länge har, har det här arbetet funnits där ute? Ja, det är nog en 10-15 år. Sånt där. Ja. Och gradvis då byggts upp från scratch kan man säga. Mm. Och med, huvudsakligen inriktat på att nå människor som inte har så mycket så stora medel mm. och så. Mm. Och just nu håller man på och bygger? Ja, man bygger ett, ett man, större man, man, centrum. Man bygger. När man får in pengar så bygger man och sen så ja, väntar man på att få in mer pengar och så bygger man. Och... Ja, just det. Ah. Just nu väntar man på pengar till att bygga väggar. Och ja. <laughs> så, ja. Ah. ja, precis. Ah. Och eh, det kan ju säga så här att, att om man har intresse av till exempel det arbetet nu då som mm som Dev och Maria, Maria Måndal står mm. i, mm. så finns det en mejladress som kommer upp här. Eh, en mailadress till vår kyrkas missionsråd. Mm. missionetskogakyrkan.se Där kan man få mer information. Eh, man kan också få veta hur man kan stödja arbetet, mm. både med bön men också ekonomiskt. Absolut. Ja. Absolut. Men det finns mer. Äh, mm. Aten, där var du... Ja. Vi är med och stöder ett, ett ja. projekt där också, som heter Threads of Hope. Hoppets och Där var du i våras? Trådare. Ja, i ja. mars var vi där. Ja. Eh, och där man, man jobbar med att rädda kvinnor ut ur, som har fastnat i trafficking. Hur går arbetet? Det var väldigt uppmuntrande att se detta arbete där man då man får lära sig att bli sömmerska helt enkelt i den här Threads of Hope och mm. de, ja, de har fått ingång, bra ingång där i grekiska samhället och är med på en del mässor och får sälja sina produkter lokalt. Mm. Men vi säljer ju även till jul här i Sverige också. Det här är ju ett, ett projekt som är, stöds av EFK centralt. Mm. Mm. Sen har man även en, en liten ja, församlingsplantering i ett distrikt som där anarkisterna <laughs> Exarx, exarxia, vad mm. sånt där heter. Det. Så där växer det upp en. Ja, en liten församling. En församling. Mm. Mm. Ja. Det är också spännande att se faktiskt. Ja, just det. Ja. Och sen finns det ett arbete till. Ja, vi ja. stödjer ju då en pastor Vladica i Serbien som, ja. som jobbar främst bland romer där. Mm. Så det är de tre projekten vi har förutom. jag, jag tänkte det är ny Jag hade ju <laughs> ja. sist jag var här i studion så ja. hade jag med mig Benjamin Sederberg. Ja, och nu är han. Mm. Han har åkt. Nu har han åkt ja. till Hiroshima, Japan. Ja, ja. och det är ju lite pionjärt. De ska starta ja, upp en, mm. en lärungabas. Mm. och mm. där Benjamin då har en, en längtan att, att nå gamers. Mm. Ja. Mm. Ja, det, det, det är någonting att verkligen upp, ja. hålla upp i bön och, och välsigna dem. Mm. Jag tänkte till slut här, nu har vi talat om mission. Du har delat ur ditt liv. Det började med att du upplevde hur Matteusevangeliet, hur Jesus talade till dig Matteus mm. Mm. som ung tonåring. Men hur är missionsengagemanget i Sverige? Alltså, hur, hur är det i församlingarna? Är det en, en nöd? Är det en passion? Är det en gripenhet? Mm. <laughs> Vad säger du? Alltså, det finns ju en tradition av att, att, att engagera sig för mission. Och jag tror att många genom åren så har man sett att när vi ger ut, då blir vi ju välsignade tillbaka. Mm. Mm. Och det, det där är, ju, är så många som har upplevt det. Mm. Och de församlingar som, som prioriterar mm. mission och, och även socialt arbete och evangelisation mm. Det, det är, där, det. Det är mm. där man får se tillväxt, tror ja. jag. Mm. Ja. Mm. Så vad, vad, vad är din utmaning till, till svensk kristenhet när det gäller mission? Både ja. här i Sverige behövs mission, ja, givetvis, ja. ja, i högsta grad, mm. men också internationellt. Ja. Uh, mm. Nej, men det slår det inte till ro, det, det finns möjligheter för var och en att, att uh, hitta nya vägar i livet och inte bara bli en medelsvenson utan att eh, låta Guds ord verka på djupet, ta emot den heliga Andes kraft och eh, mm. ja, var frimodig och oförfärad så kommer vi tillbaka till eh, radikal kristendom i, i Sverige också. Det är bra. Det tror jag. Mm. Det får bli slutorden i vårt samtal, PO. Ja, tack. Stort tack att du kom hit. Ja. Och Guds välsignelse över dig. Det. Alldeles strax ska ni få möta Nicole som en regnig sommardag förra året får en sån desperat längtan efter Gud, att hon behöver Gud i sitt liv. Eh, henne möter alldeles strax. Vi ska lyssna på en lovsång och så kommer Nicole in i studion. här. Välkommen tillbaka till oss här i studion. Och jag sitter här med Nicole som jag alldeles strax ska börja samtalet med. Jag vill bara påminna om att i slutet av programmet så kommer det finnas möjlighet till att få förbön. Det är en del som har hört av sig som önskar förbön. Vi vill be för dig, du som har behov att Jesus ska få röra vid dig. Det kan vara en situation i ditt liv, det kan vara en, en, att du är sjuk i din kropp Uh, vi tror att Herren är vår läkare och att Jesus är samma igår, idag och i evighet. Så skriv gärna i kommentarsfältet, eller smsa in, mejla in, ring in. Vi har ett callcenter som lyssnar till dig när du ringer. Nicole, yes. välkommen! Tack! Yes. Uh -huh. du, det var ju en utmaning att komma hit idag. Ja. Men Det var ju inte självklart att jag skulle vara Nej, här. Det var inte Nej. Det. Nej, men jag satte mig i bilen och var ute i god tid. Men så fick jag inte igång... Bilen vill inte starta. Och bilen som brukar starta? Ja, varenda gång. Den har alltid varit trogen, liksom. men, men ja. just idag... Så, nej. Så var det inte lätt att boka taxi. Nej, nej det var också en utmaning. Då stod det att det Betalningen inte gick att genomföra. Det var bara problem efter problem. Ja. Men till slut så kom jag hit. Därför du ska vara här! <laughs> <Ja>. <laughs> Men du, Nicole... Vem, vem är du? För yes. en massa tittare som inte vet vem yes. du är. Eh, jag är Nicole, 31 ja. år. Eh, och Jag är från Schweiz. Jag eh, är född i Zürich mm. och bodde där under mina vad blir det, Ungefär fem första år i livet. Ja. Sen flyttade vi till Sverige. Eh, och ja, så har jag bott i Sverige sedan dess. Eh, jobbat som lärare mm. i lågstadiet. Varför blev eh. du lärare? Ja, men jag har nog alltid tyckt att det har varit kul. Redan som barn så lekte jag skola. Eh, <laughs> så jag hade det var liksom aldrig i mig. <laughs> så dockorna var dina elever? och så där då? Eller var det Ja, eller mina syskon. syskon? Ja, ja. Ja. Så du skulle undervisa så att dem? Och... Jag skulle undervisa. och, ehm, och sen tycker jag att det bästa yrket som finns är att jobba med barn. De ger så mycket kärlek. Och Jag kan bidra och lära dem och se till att de får en fin skolgång. Vad är, är det för åldrar som du är lärare för? Jag är förskoleklass upp till tredje klass. Så att det är, de är sex upp till nio. Ja. Så det är små barn. Det är små barn, ja. ja. ja vad spännande. Att mm. få med och lägga grund ja. som lärare, och få påverka. Mm. Det man kan. Verkligen. Ett ja. viktigt uppdrag. Ja. Mm. Men du bor ju i Kungsängen idag. Mm. Och när du kom till Sverige, var, var vart hamnade du då? Var, var hamnade du som familj mm. och var, varför kom du till Sverige? Ja, men äh Mamma är från Sverige, pappa ja. är från Schweiz. Så Planen var väl egentligen att vi bara skulle åka till Sverige och bo här några år och sen ja. skulle vi åka tillbaka när jag skulle börja skolan igen. Mm. Men vi trivdes för bra, så vi blev kvar. Ja. <laughs> ja. Nej, men, och sen, Mina föräldrar har ju en bakgrund i, i, inom mm. så att vi I Schweiz så gick vi till Frälsningsarmén varje söndag. Och sen När vi kom till mm. Sverige så fortsatte vi. Spelade de instrument också? Ja, pappa spelar ja. trombon. Ja. Ja. Det är ju klassiskt. Det är klassiskt, ja. Ja. Um, det är många som har fått sin, sin musikaliska skolning mm. via Frälsningsarmén. Ja, men verkligen. Och min ja. farfar är också väldigt duktig på att spela kornett. Ja. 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 Jag hade också en liten kort karriär att spela kornett. Men du, du la bort den? Den lade jag bort. <laughs> ja. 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 Men det här, alltså dina föräldrar frälsningssoldater mm. med, med uniform också då ibland? Sådär. Ja, ja. Jo, precis. Nu är det väl en lite modernare Nu är det lite modernare. Ja. Nu är det väl mer att man kanske har en t-shirt med Frälsningsarméns logg, ja, logga. Ja. Mm. Nej, men så att det här med, med kristen tro, det, det finns ju med i ditt liv som mm. liten flicka. Mm. Men hur är det då? Det här? Alltså, föräldrarnas tro, och så, så växer du upp i ett väldigt sekulärt Sverige, sekulärt Stockholm. Mm. Vad, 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 vad hände med dig? då? Mm. Nej, men, jag, till en början så var jag väldigt öppen och, och mm. kunde säga till, till mina, när var hos mina kompisar, till deras föräldrar, att jag tror på Bibeln. Mm. Och så kunde jag få till svar, ja, men vi tror att det bara är en, en saga. Mm. Och, Sen så I skolan på måndag morgon så kunde fröken fråga men vad har ni gjort i helgen. Och jag sa att jag har varit i kyrkan, eller i Det är typ som en kyrka. Mm, man har. Och så precis. skulle jag försöka förklara. Ja. Um, men jag märkte ju att, att man fick en reaktion som mm. jag inte uppskattade. Det mm. skrattades och, och så där. Mm. Uh, och det där ja, det, det påverkade ju mig, såklart. Mm. Mm. Så att jag började känna att jag nästan skämdes lite för och vågade inte berätta och prata om det lika mm. öppet sen. Um, så att då blev det att jag mer och mer amen, höll tyst om det mm. uh, och nästan började ta lite avstånd ju äldre mm. jag blev. Mm. Du kommer in mycket vid ifrågasättande och du möter en, mm. en världsbild som, som krockar med, med Precis. Och det blir en, det blir liksom en, en, en fight. Ja. ja. Jag gjorde det inte så lätt för mina föräldrar. alla Nej. gånger. Det blev nog att nog Jag många gånger ifrågasatte och ville få svar, och, och mm. kunde inte riktigt förstå. Alla gånger. Nej. Men du låter dig ändå konfirmeras. Mm. Ja. Precis. Och när, när jag konfirmerade mig, För då var det också inom frälsning, eller via Frälsningsarmén jag var på ja. ett läger. Då och det var jättekul. Mm. Och Jag trodde att jag blev frälst mm. men jag förstod inte riktigt innebörden av det. Nej. Um, jag uh, tyckte att det var en jättebra upplevelse så att jag är väldigt tacksam att jag åkte iväg på, mm. på det där lägret. Men jag ser ju såklart med andra ögon på det idag än, mm. än vad jag gjorde då. Mm. För Då var jag fortfarande den ifrågasättande Nicole. Mm. Mm. Du din... berättade en gång för mig... att din... Din pappa försökte få väg dig på ungdomssamling ja. i den kyrka där du idag är väldigt aktiv. Precis. Men det, det var typ kalla handen. Ja, han fick ju kämpa och, och, och jag åk, lät mig väl bli skjutsad till kyrkan ett par, mm. tre gånger. Men sen så <går> tror jag att pappa gav upp. Han gav upp och ja. Det kom in annat. Så vad, vart, vad händer i livet då? Istället att men... du, du liksom vänder det här med kyrka och, och Gud då, Precis. Som... Jag hittar ju bort ryggande. förklaringar. Jag, jag tänker att nej men jag har mycket med skolan, jag har inte tid med kyrkan mm. kyrkan är inte cool, mm. äh, det finns andra saker som är häftiga. Äh, mm. Jag går på hemmafester, mm. äh, det bjuds på alkohol och mm. jag... Äh, tror att, att det är sånt man ska göra för att vara lite cool mm. i den åldern. Mm. Och där, jag var väl runt 17–18. Ehm, och sen så när man fyllde 18 ja, då fick man ju gå ut och festa. Då var det city det <laughs> <laughs> Inte för att jag gick ut ofta så... Det <laughs> men... som <laughs> Precis. Nej, verkligen ja, men. inte. Ja. Men, men då blev ju kyrkan inte lika... Mm. Det var inte någonting jag längtade efter. Mm. Um, men sen kunde jag absolut följa med till Frälsningsarmén och, och följa med familjen och släkten. Mm. Men, men det var liksom inte att jag själv hade den där inre hungern. Um, men istället då för, för Jesus... Jag mm. tänker på det här det står i Bibeln. att Han har lagt evighet i människornas hjärtan, står i Gamla Testamentet. Mm. Det här behovet. Det talar om hålet. Liksom. Mm. Så, men alltså, vart vän, vart förutom det här med, med, med världen då, liksom, med och mm. fester och annat som kommer in... och, och så, så är det annat som kommer in i ditt liv också. Mm. Precis. Som inte är från, från Gud. Ja, verkligen. Ja. Det, jag ja, men Som jag sa tidigare, jag ifrågasatte ju mina föräldrar. Ja. Eh, och Jag har alltid varit en sökare och försökt få svar. Så att, och Jag har alltid haft ett stort behov av trygghet. Mm. Och Eftersom att jag inte köpte Bibeln riktigt Nej. då så försökte jag hitta an, en annan form av trygghet. Mm. Någonting som kunde ge mig svar på mina frågor. Mm. Och jag fick väl aldrig riktigt svar men, men jag började hitta ett spår mer in, inom new age. Mm. Mm. Ähm. Vad är, det, vad är det? Men är det första du tar del av där? Kom du ihåg det? Mm, det absolut första var kundaliniyoga. Ja, eh, så jag gick ju det. på yoga och ja. gjorde... Ja, men, sa olika eh, ord på om det är sanskrit. Eh, och sen så. Det ena ledde till det andra, så att då var jag liksom redan inne där. Så att då blev det att Jag började nosa på vad finns det liksom i utkanten av det här. Fanns det någonting där, när du liksom börjar kliva in i detta, någonting som säger... Det här är inte bra, eller är det så starkt att det drar dig? Liksom, heller vad, mm. hur Kommer du ihåg det? Till en början så kände jag väl mer... att, gör, för mig, Mitt fokus var mer på hälsa och kroppen och att Aa. stretcha ut muskler. Ah. Men sen så började jag ju hitta meditation och, jag, och började undersöka healing. Oh. Och Jag började läsa om begrepp som pockade på min uppmärksamhet allt mer. Mm. Så Jag blev väldigt nyfiken på vad är det här för hur, något? Hur gammal är du då, ungefär? Mm. Ja, vad kan jag Om um. ja, man Säg 24–25. Ah. Mm. Så det är inte jättemånga år sen. Um, och började, jag började upptäcka kristaller och började tänka att dem kan man jobba med. Och det kanske är svaret på mina frågor. Uh, jag kan göra ritualer, så kanske det löser mina problem. Jag uh, kan hålla på med healing, kanske. och började undersöka den saken och hittade riktig utbildning um, och Jag gick även en, en utbildning. Mm. så att jag blev diplomerad rik, i healer och kunde jobba med handpåläggning och mm. måla olika tecken i min hand innan jag la dem på andra. människor. Mm. Jag förstod inte vad jag höll på Nej. med. Jag trodde bara att det var svaret på ja. vad jag sökt. Att det var gott och det var ljus. Ja. Liksom. Det kan ja. inte ha med, med, med Satan att göra. Nej. Sådär, va? <laughs> Precis. Jag bara tänkte... I det som nu... Då, vi ska komma till din omvändelse om en stund. Mm. Hade du någon upplevelse som du förstod att det var en andlig verklighet? Det var inte bara välbefinnande utan att det var en andlig verklighet som, mm. som kändes konstig. Mm. Min mitt, mitt första, eh, liksom, första bekräftelsen på det, det var när jag själv gick på reiki i healing, mm. massage. Och jag tänkte så här, det här gör jag för att rädda mig själv, och då säger hon som ger mig healing att när jag lägger min hand på dig så får jag obehagskänslor. Jag får upp en bild av en, svart kvinna, med, eller en, en kvinna med svart långt hår som en häxa som bara vill dig ont. Hon är mörker. Mm. Ehm. Och det, då förstår jag att Oj, det här kanske inte är så bra. Men jag var väldigt desperat, ja. mådde inte så bra under den perioden. Äh. Så jag tänkte att Men det kanske vänder. Mm. Det, healing, tänkte jag i mitt huvud, är väl att jag läker mig själv. Mm. Det kändes så logiskt då. Mm. Mm. I själva verket så var det tvärtom. Ja, det var början på en spiral av händelser som, som jag ja, men, ser tillbaka på och minns som ett mörker. Mm. Tunga, jobb, ja, men, jobbiga minnen. Mm. Saker som jag själv gjorde, som hände som som jag inte kunde förstå varför jag gjorde ja. och varför det hände mig. Ja. Mm. För jag tänker på det här, det står i skriften, Bibeln att att Satan kan, kan klä sig som en ljusets ängel. Mm. Samtidigt så säger Paulus att han har frälst, alltså Gud har frälst oss ur mörkrets välde. Mm. Så det som ju sken av att vara ljus är faktiskt mörker. Ja. Mm. Men sen är det intressant det här, vi ska Mm. gå går fort att med dig. Yes. Vi ska ta en liten paus, så ska vi återvända. Men jag tänker på att äh, äh, det finns inget mörker mm. som är för mörkt för Jesus. Mm. Och en människa kan, oavsett vilket mörker en människa befinner sig i, och hopplöst långt borta en människan kan se sig vara från Gud, så är den människan inte hopplös mm. för Gud. Yeah. Äh, så säger så här i Johannes att jag är världens ljus som tror på mig. Mm. ska inte vandra i mörker. Så vi kommer tillbaka mm. strax, du och jag. Jajamän. Och då ska vi prata om en vändpunkt, som leder fram till den här vändpunkten. Yes. Så häng kvar, så är jag och Nicole strax tillbaka. Du tittar på Sverige Live här på TV Vision Sverige och jag sitter med Nicole. Mm. Och det var en liten cliffhanger precis innan. Mm. Um, Vändpunkten. Mm. Gud är ljus, står det i Första Johannesbrev. Och inget mörker finns i honom. Mm. Du nämnde här hur du drogs allt mer in i, i, i nyanligheten ja. Men det var inte lösningen på din djupa längtan. Utan det finns ett annat rop. Ja. <laughs> <laughs> Vad vad är det som händer? Vad, vad... Där, augusti... Man, mm, var... Jag tror det var men ju, ja, juli... Juli, augusti. Ja, förra året. Ja, förra året. Eh, hade det hänt någonting innan där som hade liksom pekat i någon riktning? Att Gud höll på, eller, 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 eller då det då hände det händer där? Det är ju då det händer. Berätta. Mulen, tråkig sommardag. Jag var på landet eh, och mm. tänkte, men aha, vad ska jag göra med den här dagen? <laughs> det var, för mig var det som vilken dag som helst. Ah. Eh, så jag gick in på SVT Play och tänkte Nej, men jag, jag fördriver tiden lite och bara slänger på någon dokumentär. Mm. Och så kommer det upp stort på skärmen, eh, Hillsong Church. Eh, ah. En dokumentär om hur det liksom... Är, eh, men... Du visste var Hillsong var? I alla fall. Jag hade hört talas om, och ja. hade väl varit en, en gång på Hillsong när jag ja, men var i Schweiz för många många år sedan ja. som tonåring. Men jag hade egentligen ingen koll. Så eh, Så jag tänkte så här... Vad är det här? Jag bara kände såhär, Det här ska du kolla på. Så jag bara ja. trycker på play. Och så visade det, sig att det är ju ingen positiv dokumentär. Allt från att svartmåla ja. Ja. ja Verkligen. så. Um, men jag ser ju bara det positiva. Mm. Jag ser ju alla goda saker som sker. Allt bra arbete som de gör. Mm. Um, och inser snabbt att oj, det här är bara början på någonting. Jag måste mm. snöa in mig mer på det här. Mm. Uh, så väl hemma så kommer jag att tänka på att men just det, jag har ju en bok som jag fått låna av mamma för många år sedan. Som jag inte ens har öppnat eh, som heter Uppväcka döda. Ja. Så då hade du ännu inte kommit till den punkten att jag måste föra Jesus utan var fortfarande mm. i den här processen. Liksom... Jag var fortfarande ja. i och, och tänkte att jag vågar inte eh, tänka att det här är början på någonting nytt, Nej. utan jag tänkte att jag måste undersöka det här ja. eh, och se vart jag landar innan jag ens säger till någon mm. vad som pågår inom mig. För då har ju varit i detta nyanliga smörgåsbord, ja. där man bara tar det man vill ha som passar den Precis. Ja. Ja. okej, okay, Så du började läsa den här boken då med den här amerikanske hjärtläkaren? Ja. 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 Nej, men, och det, det är verkligen... För att du ska förstå. Jag, jag är lärare, men jag tycker inte om att läsa. <laughs> <laughs> men den, den här boken... Jag älskade den ja. och kunde inte lägga ifrån mig den. Så jag läste ut den på... Det är amen. en väldigt intressant titel. då Aha. Att uppväcka döda. Verkligen. Så du går därifrån att liksom... Du ser den här dokumentären och så Aha. läser du en sån väldigt radikal bok. Verkligen. Ja. Ja. Så vad, vad, vad händer då med dig? Nej, men jag, jag inser ju att jag kan inte värja mig längre. Utan det här, det, det var så starkt. Vad du möter i boken då? Förlåt, vad sa här. Vad du möter i boken? Ja, men det är den här äh, hjärtkirurgen, eller läkaren, han, han äh, beskriver ju hur han när han jobbar på ett sjukhus i Miami, att folk som har dött... då, att Han ber för dem, mm. och de kommer tillbaka till livet. Och Det är fall som är helt omöjliga. Mm. Ähm, man... Också varje beskrivet fall är ju verifierat i den här boken. Precis. Så det är ju inte liksom bara... Nej. I ja, vissa ja. fall tror jag det är över 16–17 läkare som, har, ja. som kan gå i god för att det stämmer. Det har, och man kan kanske inte riktigt förklara Nej. så, men, men han kunde ju förklara. Han men du kan ju. inte värja dig Nej. för det, Jesus, man andra ord. Precis. Det, det blev så starkt. Mm. Uh, och jag känner bara att han finns. Han liksom, Gud finns. Jag måste undersöka det här mer. Så var jag jag? Jag går in i mitt förråd och letar rätt på min bibel som oh. jag fick när jag konfirmerades, <här> <här> när jag var på det här lägret. Oh. Äh, och lägger den på mitt nattduksbord och börjar liksom bläddra Oj. i den. Äh, jag vet inte hur, jag är liksom förträngt för vad man lärde sig på konfirmationsläget oh. men jag tänker jag börjar bara någonstans, <här> <Det är> någonstans. <här> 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 ja så ja. det var förra sommaren. Mm. Mm. Och vad, vad händer efter det här? då? Liksom, mm. Hösten kommer och... Precis. Det fortsätter. Ja, jag känner en sån hunger. Och Jag eh, tänker, men hur ska jag göra nu? Jag, jag vill ju hitta någon församling, en gemenskap. Och då tänkte jag att nej men jag, jag är inte riktigt mogen än nej. för det, att gå själv eh, till en kyrka. Så mm. att jag, kom på att men jag kollar på Youtube om det finns något och då kom mm. Hillsong upp. Mm. Uh, så då brukade jag kolla varje söndag på gudstjänst live mm. uh, och upptäckte deras lovsånger och började spela dem. Vi hittade dem på Spotify. Ja, uh, mm. och började sluta lyssna på mina new age spelistor mm. som jag hade i Spotify. Var och, det någon speciell lovsång som betydde extra mycket för dig? Det finns uh, massa flera. bra. Flera. Nu har jag ju såklart glömt bort vad heter, bara för det. <laughs> jag vet en som... Eh. Eh, Oceans heter ju de. Ja, det var en av dem. Ah, jag tänkte mm. att den, den var säkert en av och dem. Och sen I, ja. I Surrender. Mm. Ja. De två var mina absoluta toppfavoriter. I favoriter. Surrender! Ja. Och ja. De, de gav mig styrka och kraft att börja undersöka det här vidare. Um, och Det går väl... Men hela hösten och hela vintern mm. Och sen... Amen, vad kan det ha varit? I februari, mars så kände jag bara jag måste ju hitta en församling. Jag kan inte bara sitta hemma. i mitt vardagsrum. För äh, det är ju inte kyrka. Nej, nej, men precis. Men tills dess att jag vågade ta det klivet så, så var det faktiskt så att jag sprang på med jämna mellanrum min gamla musiklärare från lågstadiet mm. och hennes man. Du sprang, sprang på. på. <laughs> precis. Ja. Äh, de är ju också med i mm. församlingen som jag går i nu. Mm. Men då, då blev det att våra vägar möttes väldigt ofta, kändes det som. Mm. Och, vi, och så, så var det en gång som jag gick hem från jobbet och så mötte jag dem i skogen och tänkte, men nej, nu har det varit lite väl många gånger. <laughs> – Nu är för med många så nu, för många sammanträffanden. – Ja, så då började vi prata och jag bara slängde ur mig frågan. Men hur är det med, i kyrkan? Liksom, hur ser det ut mm. i skogarkyrkan? Eh, mm. Och hur är det med alfakurser? Det. För Det hade du snappat upp. då? Ja, här med då. ja. ja för jag kände att men jag, jag måste lära, lära mig det här ja. eh, i vuxen ålder och försöka förstå mer på djupet. Mm. Eh, och, nej, men då, då sa de det, att jo, men det var det gudstjänst på, nu på söndag, för jag var på en fredag. Mm. Och så visade det sig att de skulle inte vara där den söndagen. Men jag kände bara, det spelar ingen roll, jag måste dit. Jag kunde inte vänta, jag kunde inte vänta en vecka till, så då drog jag dit. Och vad du möter då? Dig. <laughs> <laughs> <Nej>. <laughs> jo, men det gjorde jag ju, men, men ja. jag mötte ju... <laughs> Skämt Nej, men När jag kom in där, jag, jag kände ju bara sån värme. Jag kände att nu är jag hemma. Du kommit... kände en välkommen hem-känsla. Ja. Nu, nu har jag kommit hem till min andra familj. ska Jag kände igen många som, som gick eh, i, i kyrkan redan när jag gick... För jag gick ju kyrk i den kyrkan ja. som tonåring ja. med min familj. Mm. Um, men nu gick jag ju dit för att jag själv känner som dragningskraft dragningskraft. Mm. Liksom. Mm. Och jag minns ju en av de första gångerna du kom fram och så säger du mm. jag ”Är tillbaka nu?” sa du, så här. Ja, just det. <laughs> jag tror det var bibelstudium. Jag hade ju bibelstudium, en kyrka som gör lärjungar. Ja. Du, du kom ju rätt in liksom, ja. i uh, det jag ville mm. måla upp för församlingen där, jag var ny som pastor. Liksom, och som är kännetecknande för växande församlingar. Och, och jag tänkte ju först så här när du kom, ”Jaha, du är då en student som har kommit tillbaka till Stockholm” ja. och så här. Och, men det var du kommit hem. Du mm. är tillbaka, tillbaka ja. hos, hos pappa Gud. Ja, precis. Mm. Ah. Ja, det, det var... liksom Efter den söndagen... Så jag, jag gick ju liksom ju varje söndag, från att inte ha gått i kyrkan på flera år. Mm. Ähm, och jag bara kände att... Varför kom jag inte tidigare? Ja, just det. Äh, och, so many wasted jeers. Ja! <laughs> och alla... Ja, men jag tänker att det många kanske inte förstår och tänker på det är att ja, men det är en sak att vara hemma, sitta i soffan, kolla på eh, gudstjänst. Mm. Men, men när du är där, känner gemenskapen, du sjunger tillsammans mm. med andra mm. och du tar till det här budskapet mm. som, som predikas... Mm. Um, det landar så rätt och på ett djupare plan. Så vad... Vad va börjar hända med dig? Liksom. Eh, för där, jag tänker det här... Någonstans under den här resan så, så blir du nej. du börjar föra Jesus. Mm. Liksom, du, eh, du upptäcker det på något sätt. Precis. Att det här är inte att jag längre håller på och söker och trevar, utan att du mm. har funnit Jesus. Mm. Jag kände ju att det finns ingen återvändo till alltså det som jag höll på med tidig, tidigare. Det, det var verkligen... Det, jag slängde ut det mm. och eh, kände att jag ville förkovra mig. Och, och När jag gick då på de här eh, lärjungakvällarna, eller vad man ska mm. kalla det för och gudstjänster, så kände jag men vad mer finns det? Mm. Och Då var det ju kurs som jag går nu. Mm. Eh, men så kände jag att jag började, liksom ett litet frö såddes. Jag började fundera på ja, men just det, dopet. Precis. Mm. Och då började, för det, jag hade inte vågat tänka det högt. Nej. Utan jag tror att Det började med att du frågade mig mm. om jag funderat på dopet. Mm. Um, för inom så då var det barn barnvälsignelse. Mm. Vilket betyder att jag inte tog ett aktivt beslut Nej, själv, utan precis. jag var bara ett litet barn, ja, en bebis. Liten bebis ja. Ja. Ja, som blev välsignad och ja. önskade allt gott. Ja, ja men precis. <laughs> ja. Så, det här med dopet... Det, jag tänker också att Det blev också en... en, en många vittne om en, en kamp i mm. det. Man, för, för det är ju inte liksom bara att du sänks ner i vatten, Nej. utan det, det har ju en djup innebörd. Mm av Jesus död på korset mm. och hans uppståndelse för att de döda. Mm. Eh, Syneslön är döden, men Guds gåva evigt liv. Liksom. Mm. Eh, så vad, vad leder dig fram till att jag, jag, jag måste bli döpt? Jo, men jag, jag, För mig var det just att jag hade gått så många år och hållit på med det här med healing och allting. Och, mm. och att jag hade sett hur mycket mörker det födde med sig. Mm. Och Jag kände bara att nu... Enough is enough. Mm. Alltså nu, nu vill jag börja leva mitt liv på nytt, mm. men i Jesus. Liksom. Ja. Så att då kände jag att jag måste döpas. Kände du också att det var en, en, ska säga, en, en kraft i det gamla som liksom försökte påverka dig? O oh ja! ja. Jag, eh, Jo, men jag vet ju att du gav förslag på datum då jag skulle döpas. Mm. Och jag kände, nej, det är för tidigt. <laughs> Fast jag samtidigt så ville. Ja. Men det var som en kamp. Ja. Eh, och jag kände bara, nej, jag måste landa i det helhjärtat och känna att nu är hela jag redo. Mm. Eh, och att jag ja, men kände att det behövdes. Jag, jag kan inte förklara det riktigt, nej. men det var... Det var tvivel, mm. fast jag innerst inne visste mm. att, vad jag ville. För Jesus drog dig ja. till honom. Så mm. jag visste att det, det kommer bli ett dop. Mm. Jag vet bara inte riktigt när. Um, och då skickade du en, en inspelning... Så jag fick en, en hel predikan ja, till dig! En, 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 <laughs> en, en, en som ja. jag, har jag har skickat den till ganska många. Ja. – du, du behöver lyssna på vad jag predikar. Ja, och den var jättebra. <laughs> um, Framförallt när man allt, om man är lite trevande ah. liksom, och inte är helt, helt säker på vad det innebär exact. så var det fantastiskt att kunna lyssna om. Ah. Eh, så Den gav mig trygghet, och styrka och kraft. Mm. Och sen att prata med andra troende mm. och eh, få frågan i församlingen om när ska du döpa dig? Mm. Först kände jag så här, men... Varför får jag frågan hela tiden? Det, ja, blir, en, eller det blir som en stress. <laughs> Men sen kände jag bara... Nej, det, jag, jag måste... Jag måste nu, nu, nu måste jag döpa mig. Mm. Och sen hittade vi ett datum, mm. 20 augusti. Mm. Mm. Jag ska bara läsa faktiskt den här innebörden, vad som händer innan vi ska gå på en liten paus. Här. I Kolossebrevets andra kapitel så står det så här, i honom blev ni också omskurna, inte med människohand, utan med Kristi omskärelse. När ni avkläddes i syndiga natur och begravdes med honom i dopet. I dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft, han som uppväckte honom från de döda. Ni var döda genom era överträdelser i er natur, men också är han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser och utplånat skuldebrevet som vittnade mot oss med sina krav. Det tog han bort genom att spika fast det på korset. Han avväpnade härskarna av och makterna och gjorde dem till allmänt åtlöje. I engelska står det så här, spectacle, mm. spektakel. Mm. <laughs> Utskrattade. Mm när han triumferade över dem på korset. Mm. Så det är inte konstigt att det är en väldigt laddning kring dop. Mm. Det har att göra med att ikläda sig Kristus, mm. identiteten i honom som en lärjunge. Mm. Du vi ska komma tillbaka. Vi ska yes. fortsätta med vad, vad Gud håller på med i ditt liv mm. och kurser och sådär. Mm. Så jag och Nicole är strax tillbaka men här kommer en, en lovsång och en liten promo om vår kanal. TV Sverige är inte bara en show som går på, absolut inte. Det är ett verktyg för Gud och det är en chans för Jesus att komma i kontakt med människor i vårt underbara land. Så Vision Sverige, ja, det behöver allt stöd och all välsignelse som det kan få. Ta och ring in till callcenter på TV Vision Sverige. Skicka ett mail, se till att du får tag i en bibel. Börja läsa den. Du har börjat en vandring med Jesus och han är din vän. och Han kommer aldrig lämna dig, han kommer aldrig överge dig. Så Guds rika välsignelse och tveka inte att höra av dig till Vision Sverige som kan be tillsammans med dig och för dig. För friheten finns för dig. Friheten har ett namn och det namnet är Jesus. Jag sitter här med Nicole i studion på Vision Sverige och idag är du en Jesu mm. Mm. Vad, vad är skillnaden? <laughs> en, en fråga som du inte berättar på då. <laughs> Men alltså, vad, vad, vad är skillnaden på att, att ha Jesus i sitt liv och att inte ha det? Men... Ja, det var en bra fråga. Ja. Men skillnaden den är ändå lätt. För, ja. för Skillnaden är att det är en sån oerhört stor trygghet mm. att ha Jesus i sitt liv. Det är inte så att jag helt plötsligt bara är fri från, från uh, mm. olika Livets hinder motgångar. Och, och motgångar. Nej, absolut inte. Mm. Men, men jag känner mig trygg med att han finns med mig. Mm. Um, och så var det inte tidigare. Nej. Då försökte jag ju med allt möjligt. Eh, göra ritualer. Mm. Och det, det var en stress. Mm. Det känns som ett heltidsjobb. Du, du, berätt, du berättade för mig, jag har koll på en hel del i nyheterna, men ja. du berättade att du, du skulle upp, upprepa saker och ting. för att du Just skulle det. Få Manifestera och ja. affirmationer. Ja. Mm. Jag eh, tänkt att ja, men om jag ska uppnå alla de här sakerna som jag vill uppnå med mitt liv. så om jag bara skriver ner dem, i, liksom, som, att de, som att jag redan har dem eh, och sen upprepar dem och gör några ritual, tänder någon rökelse och lägger fram lite kristaller Och bara jättefokuserat, så kommer jag uppnå det. Men de här manifestationerna, eller när jag försökte manifestera så det blev bara en stress mm. hela tiden. När Jag kände att jag inte uppnått det. Men om jag bara gör lite till, eller om jag gör det här eller det här. Och försökte ständigt söka och hitta nya vägar. Jag gick på en, en mässa, harmonimässan, och försökte hitta böcker och grejer och, mm. och förstå vad jag inte förstod. Mm. Men insåg att jag var ju bara helt fel ute. Du var helt fel, ja. ja. Men mm. det är med harmonimässorna så är det ju mm. alltid ett gäng kristna som är där. Mm. <laughs> Biblarna tar slut. Det ah. är alltid kö till att få förbön och få ah. drömtydningar mm. och få, få profetiska tilltal över sig. Och mm. Människor som var på med här de, mm. de kommer dit, för de är helt är slutkörda och så får mm. dem ta emot helanda i Jesu namn istället. <laughs> um, men det här med... med, med om du jämför uh, hur, hur du ser på... På, på livet idag. Var, för, för du har ju inte liksom, jag menar att bli kristen och komma då till skogarkyrkan. är ju inte att vi har liksom, vi har satt på så att här, liksom, här har du liksom the rules. Mm. Följ allt detta och du blir en mm. exemplarisk medlem. Utan mm. vad är du erfar? Vad, vad, är, vad, gör, vad gör Jesus relationen med dig? Och vad gör, vad gör kyrklivet med dig? Alfa, berätta. Mm. Är jag är nyfiken. Ja... Sälj <laughs> in alfa här i kanalen! Precis, yes. <laughs> nej, men jag, jag, jag tycker att... Ja, men, det blir, en del, För det första så vardagen har blivit är på ett helt annat sätt. Mm. Och det alfan gör är att... I, ibland kan jag ju möta motstånd idag, liksom mm. Nej, men du ska inte dit. – mm. Jo, jag vill ju. Mm. Äh, du tar kommando över dig själv. Jag, ja, ja, och tar mig dit. <laughs> för att jag vet hur mycket det ger mig. Um, och sen när jag är där... Så, det är som att det alltid finns en plan. med varför jag är där. Mm. Det är nya möten, samtal mm. som ger mig näring och, uh, i min, till min tro. Mm. Um, vi ber tillsammans, och vi, man lär sig om, om Bibeln och, mm. och nya, man får en, men en, ett annat perspektiv. Mm. Och det gör ju att när jag kommer hem så får jag en helt annan styrka och kraft mm. som gör att jag orkar ta mig igenom vardagen. Mm. Med, inte med lätthet, Nej. men med andra. jag ser världen med andra glasögon. Mm. kan man säga. Mm. Um, och mm. jag Möter jag motgångar så förstår jag att mm. men, jag kanske inte ser, som vi pratade på senaste Alpha kvällen mm. att vi möter motstånd och vi kan möta motgångar. Mm. Vi kanske inte förstår här och nu varför. Mm. Eh, vi pratade om olika metaforer. Dels pratar vi om ringar på vattnet mm. eller att när du kör bil att du ser den första ringen, men du ser inte vad Gud har planerat för nej, kommande. Exakt, ringar. Eller du, du kör bil i mörkret. Du ser liksom där lyset visar upp vägen. Mm. Men sen kommer en kurva, och du vet inte vad som nej, kommer härnäst. Nej. Men det vet han. Det vet han. Ja, och jag och det kan... är väldigt, en väldigt trygghet. I den här världen vi lever i med mycket oro, mm. krig som pågår eh, och mm. det är mycket motsättningar och mycket hat. Och det, men i detta så kan vi som följer Jesus vara helt lugna och trygga, därför att våra mm. liv är i hans hand. Ja. Och också, som vi, för det jag kom att tänka på senast, så, så hade jag ett väldigt fint samtal med henne i kyrkan. Att hon förklarade, att heligande, att när du har någonting som, som ett möter ett motstånd, vänd dig till helgande, hjälpa mm. Hjälparen. Och, och du kanske inte får svar första gången du ber. Men vad i här du liksom Be, för rätt som det är så, mm. så kommer du förstå mm. vad han hade för plan. Exakt. ja. Och det slår aldrig fel. Nej, jag, jag tänker på när jag, när jag hör dig och även att jag av nåd får vara med och följa dig mm. i, i resan du gör med Jesus. Så blir jag, jag blir påmind om på ord ord i Matteusevangeliet där han mm. talar om hur hur Hurdan vår fader, hur hurdan pappa Gud är. Mm. Och Jesus kom för att, att visa oss hur då pappa Gud är. Yeah. <laughs> I allt det han gör ah. och det han undervisar. Eh, så säger Jesus så här i Matteus 7. Be och ni ska få. Mm. Sök och ni ska finna. Bult och dörren ska öppnas för er. För var en som ber, han får. För den som söker, han finner. För den som bultar, ska dörren öppnas. Vem av er ger sin son en sten när han ber om bröd? Eller en orm när han ber om fisk? Om nu ni som är onda förstår att ge goda gåvor till era barn, hur mycket mer ska du inte far i himlen ge det som är gott till dem som ber honom? Mm. Det är... så alltså lever leva den vissheten, och det är ju klart att, att jag som är förälder så här, jag vill ju det som är det bästa för mina barn, men även jag som mm. en, en jordisk pappa kan misslyckas och så. Men vår himmelska pappa är fullkomlig. Mm. <laughs> jag är en fullkomlig fader. Och, mm. och han har lovat att han ska ta hand om mig, även om jag inte förstår mm. alla svårigheter. – mm. Precis. Uh, – mm. Spännande liv, va? Mm. – uh. mm. Verkligen. Men jag tänker, Nicole, mm. uh, det är en massa människor som tittar på det här programmet. Mm. En del sitter och äh, säger halleluja framför sig och pratar om vad Gud gör. Jag tror det finns mm. människor som har hamnat nu på det här programmet ikväll. Mm. Därför att de behövde höra dig. Mm. Därför att det finns människor som befinner sig i ett, i ett andligt mörker. Och Gud är ljus. Mm. Och inget mörker finns i honom. Så om du skulle titta in i kameran här mm. yes. <laughs> och eh, tala till människor som äh, är i ett mörker... Mm. Vars, vad ska de göra, Nicole? Mm. Och först vill jag bara säga att du är inte är ensam. Det är inte bara du som lever i mörker. Och... Eh, man behöver inte förstå det här nu. Du behöver inte komma under med vad, vad du ska göra. Du kanske inte vet hur man ber, men du kanske vill be. Och det finns inget rätt eller fel. Och är det så att du känner dig nyfiken så kan man alltid göra som jag. Antingen kolla på gudstjänst live eller besöka närmsta kyrka. Och så får, så får pappa Gud bara leda dig vidare. Det, det behöver inte vara svårare. än så. Och vad som händer sen... Ja, men då, då är du inte ensam, då kan du alltid be om hjälp. och Vågar man inte be om hjälp från någon i en församling så kan man alltid vända sig uppåt, till Herren. Bra. Mm. Gott, Nicole. Yes. Det får vara slutorden här i yeah. vårt samtal. Mm. Vad kul! Yeah. Och jag, jag är ju glad att få träffa dig på Alfa. <laughs> ja. <laughs> jag kommer strax tillbaka här med Tim. Och vi ska samtala om det här med att följa Jesus, att leva efter efterföljelse av honom, att få vandra i de gärningar som han gjorde. Det vi läser om i evangelierna, det vi läser om i Det är vanlig kristendom. Det ska vara vanlig kristendom i Stockholm, i Sverige. Det ska vi samtala om. Så häng kvar! Så lyssnar vi på lovsång här genom dina pengar. och Det finns ju en princip i Guds rike som har med, med sorg och skörd att Gud har välsignat oss så att vi kan vara med och ge rikligt till allt gott verk, står det i Andra Korintierbrevet 9. Och att Gud älskar en glad givare. Du har behov av frälsning, du har behov av befrielse, av helande, upprättande i ditt liv. Då har du hamnat helt rätt ikväll. Jag hoppas att du inte känner att jag tigger, men jag ger dig en glädje att få vara med och stötta ett arbete som ska gå framåt. Även om inte du kan kanske spela en tv-program, även om inte du har en plattform för, för att predika ifrån, så är det så att du kan ändå vara med och bara bidra genom dina pengar. Och det finns ju en princip i Guds rike som har med, med sorg och skörd att Gud har välsignat oss så att vi kan vara med och ge rikligt till allt gott verk, står det i Andra Korinthierbrevet 9. Och att Gud älskar en glad givare. Du har behov av frälsning, du har behov av befrielse, av helande, upprättande i ditt liv. Då har du hamnat helt rätt ikväll hoppas att du inte känner att jag tigger, men jag ger dig en glädje att få vara med och stötta ett arbete som ska gå framåt. Ja. Där vi jag tagen på bar gärning. Jag sitter i ett spännande samtal med min nästa gäst. Välkommen in i studion Tim! Tack, tack. Vad kul att du är här. Ja. Visst det har det varit en spännande kväll? Absolut. Oh, yeah. få höra vittnesbörd om hur, hur Gud kallar, hur Gud yeah. frälser, hur Gud yeah. upprättar. Och... Yeah. Alltid ja, Alltid intressant. Ja. Men du Tim, jag, jag hör ju på din, din brytning att mm. du, du har inte Sverige som så att säga, modeslandet. Nej, nej, jag är från England. Du är från England. Gatwick. Getwick flygplats. We, ja, precis. ja precis. Jag har varit i Gatwick, ja, ja, var ja, på ja. flygplatsen. Ja. Många har varit där. Ja. Ja. och Det är ungefär 10 mil från London? Eller? Nej, det är ja, var det, kanske, nej, det är kanske en, uh, 45... Eller 5 mil, kanske. Fem mil. Det beror på. halvtimmen ja. halvtimme med tåg ja. till uh, Victoria Station, uh, mm. den södra sidan. Inne i stan. Så och, sen, att du, och Gatwick ja. är en, en förort. Hur många människor bor i Gatwick? Nej, nej, det är bara flygplatsen. Flygplats. Ja, ja. ja. Min pappa var uh, pilot, så ja. vi bodde i en by precis vid uh, sydra, södra kanten. Ja. Alltså södra sidan. Det ja. fanns en uh, by där som inte ja. finns längre. Ja. Det finns kyrkan fortfarande ja. och nåt, an, någon annan byggnad. Ja. Um, kyrkan där jag faktiskt uh, har min kryssning. Ja. Um, men um, nej, men det finns inte byn kvar. Det gick inte att bo kvar. Det blev obeboeligt. Ja, det var som, det. med föroreningar och ljud och allting. Ja. Jag meine, man kunde smeta av oljan från, från blad. Och ja. sånt. Det, var, det var inte så bra. Men Där växte du upp med mamma och pappa. Ja. Har ja. du syskon? Nej, nej. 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 Nej, nej. Jag är också... Precis som P.O. är. Ja, precis, precis. The ja, ja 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 ja, <laughs> ja. Men vad, vad, vad kan du berätta om ditt om liv i England innan du kom till Sverige? Vad, vad... Ja, vi, vi växte upp där och vi flyttade. Som sagt, min pappa och pilot, så det, det är en lite mm, icke-regelbundet liv. Familjeliv och sånt. Man jobbar alla, alla tider på dagen. Mm. Och borta och sånt. Så att, men det var fint. Vi, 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 vi hade bra. Och så mm. gick i skolan. sen flyttade ni till Brighton för att uh, läsa där. Och Sen, uh, sen flummade jag ut. <gum> mm. kom in i new age. Ja. Um, och du nämnde lite om ditt, ditt, ditt kristna... Det var så att dina föräldrar var med i anglikanska nej, nej, nej. nej Ja just det. Min, min pappa han växte upp i uh, katolsk ja. uh, familj. För vår släkt kommer från Irland. Så ja. vi har som hela, ja. det, det är mitt efternamn, fenukan. Det är ett irländskt namn. Ja, jag tänkte på det. Ja. Det, måste, ja. Ja. Så det, det är mm. en, kanske inte det lättaste namnet. <gum> Och på min, alltså man, han avsade sig det när han var typ 20 år gammal. Han kom fram till att han inte trodde. Så han, han, bara, han, han avsade var, sig kristendomen och precis, ja. Ja, precis, Men jag har släkt som är fortfarande, och um, som, som är med fortfarande. För, uh, hans bror, han, han var verkligen uh, trogen katolik. Ja. Och han har en son som, som idag är som en kusin. Ah. Uh, men inte alla är. På min mammas sida, uh, genom hennes uh, uh, släkt, då kommer vi tillbaka till... Vi kommer till um, John Wesley, wow. metodisterna. De jobbade med dem. och uh, ja. Det var på, det, det, la, uh, på engelska LIFE efternamnet, uh, efternamn, lyt. Det finns här i Sverige också, mm. l-y-t-h. Det är ett namn som finns här. Så ah. jag vet inte om vi har släkt här, men... Um, Ja. Det, genom dem så, så, så var det äh, kopplingar där. Så det finns, äh, det finns kopplingar. Jag har en kusin, en kusin som är kristen, och mm. hela familjen. Hennes man, mm. barn, barnbarn... Barn, barn. Äh, hennes barn... De har jobbat, en av dem har jobbat med översättning. för äh, vad heter det, där, där de, de, går ut, de har varit i Afrika och mm. äh, fått språk nedskrivet. Mm. För att sen kunna översätta Bibeln. Mm. Um, jag kommer inte ihåg vilken organisation. Mm. Men uh, det är sådär, ja. så där... Det det, det Wickliff. Wickliff, precis. Mm. Ja. Så de är uh, vad heter det? språkexperter, mm. lingvister och sånt. Men så du... Man säger så här, du, du, du har ingen... <hör> Kom det var ingen, ingen jesus Jesuspräglad uppväxt? Nej. nej men nej. Jag, Gud talade till mig när jag var kanske 12 år. Jag blev så ja. skrämd så jag, jag bara sprang i wow. motsatt riktning. Så så det var inte så kul. Och jag, wow. jag förstod att Jesus levde och dog, men jag visste ingenting om att han hade uppstått. Um, så det, ja, när jag kom till Brighton då började jag söka, jag hade en frihet, jag en sån frihet. att komma loss från familjen och mm. uh, kunde börja söka. Inom ja, nu mm. När var... är det här i tiden? då? Är det... <coughs> det är, uh, sen, sen 70-tal. 78. 70 ja, då Aha. flyttade jag dit för att plugga. Så vad är det du dras in i av andlighet då? Jo, jag dro drogs till kampsporter uh, och uh, spiritism. För i Brighton finns många spiritistkyrkor. Uh, uh, medium, sådana här. Uh, ja, Ockult-grejer. Mm. Uh, jag visste inte så mycket, jag var bara glad. <laughs> och, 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 och pröva på. Ja, ja, som Horoskop och det ena och det andra. Kom in I Ching och sådana här kinesiska grejer och Dao De Ching och sådana här saker. och, och, och som, Ja, det var tai chi och qigong. Så på första tai chi-lektion uh, som någonsin fanns i Brighton och qigong också. Det var helt nytt. Mm. Uh, det var en, guy, en kille som, bodde, som hade tränat mitt emot där, både mm. vid, vid uh, stranden. och uh, och sen var det. jag drog till... Jag testade olika kungfu, karate, aikido, svärdskonst och sånt. Mm. För jag, jag såg att det fanns, det fanns en kraft i det, speciellt aikido. Där, mm. där såg jag... Det, för aikidos grundare, han, han hade någon slags andlig upplevelse av upplysning. Mm. Och den är beskriven ganska detaljerad mm. på, på olika håll, och man ser hur... Och jag tänkte att ja, han, han verkar ha mött Gud. Ja, så om han kan göra det, ja, det är bara att följa honom. Mm. <laughs> så jag blev lärjunge till, till, till den här äh, gänget. Så att säga. Och vad vad, men vad då, hände med en ung tim då? Ja det, ja, men, ja, det gick bra. Jag, jag, hade, jag jobbade, hade olika jobb. Äh, som, så här, kom in i, i, i new age-tänket äh, och folk. Det var, allt var nytt för mig. Det var helt nytt. Mm. Jag hade alltså aldrig kommit i kontakt med de här grejerna i min uppväxt. Nej. Så det var som wow, det här är superspännande! Uh, häftigt! Mm. Och um, ja, så sen, sen, sen kom jag så småningom till, uh, till Sverige. Det var en, en vän till mig som jobbade för Ericsson. Han skickades oh. till uh, till uh, Stockholm ja. uh, för upp, uppdrag i typ flera ja. månader. Så då jag kom du hit och du... besökte. Ja, och du var och sen, sen, så Jag märkte faktiskt att Sverige var ungefär 20 år efter, vad gäller saker, ja. som, som den utveckling som var i, i England. Det fanns ingen tai chi och qigong och sådana grejer. Ja. Så det var, um, det var väldigt nytt här. Och, uh, ja, så jag flyttade hit och sen, jag var fortfarande inne i det, men efter Ja, Lång historia kort, allting började som krascha. Ju mer jag som kom in i det... Jag kom in i yoga, prövade ashtanga yoga, prövade kundalini lite grann och såna här olika saker. Um, trä, me, någon mediumträning och sådana här... Ja. Började bör du själv liksom lära ut? Och, nej. Utan nej du, ja, du var själv bara, som bara konsumera, i, eller? Ja, Jag var som liksom konsumerare och testade. Ja, mm. jag, sökte, jag sökte. Jag sökte för Gud alla fel platser. Ja. Det kan jag konstatera nu, ja. efter det här som jag hade Ja precis, och det, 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 liksom, det kom ner och ner och började krascha och sen till slut så, så började jag komma in i en församling det var någon som sa att är bra Så i kyrkan. Så, ja, precis. Ja, va, va, ja. Vad händer här? Ja, vad händer här? <laughs> för, var... för, för Din erfarenhet av, mm. av kristendom... Det, det mm. var ju... Nej, det var ingenting. Det var ju... Jag liksom drog till de, de här spiritist församlingar i Brighton. Ah. Och de hade, de hade sina kyrkor. Och, ah. Men de blandade. Äh, men de blandade, och de har en medium som är där. Så man har en gudstjänst, men mm. sen har man <coughs> en medium som sen uttalar... Hon har ett ord till alla mm. efteråt. Det var det som var intressant att få höra. Så, vad, vad ska det höra den, idag? Det var inte den korsfest i Jesus Kristus centrum? Nej, nej, nej det nej. var inte det inte alls. Nej. Och så var så, så jag hade hittat mm. någon slags healing, healing circle. Ett par tanter som hade det. Och det, var, ja, det var intressant och spännande då. Tills det flummade ut eh, någon dag. Så, jag, jag drog med mina vänner, tyvärr. Ah. <laughs> och nej, men, ja, vi, när det flummade ut så lämnade vi alla också, så det var bra. Mm. Men ändå, så det, var, det, var, det var ganska förvirrat, jag kan säga. Det fanns ingen, ingen, ingen riktig kunskap. Och det tog många år innan poletten ramlade ner. Och så att säga, det började 2004, jag kom till en församling och, um, här i Stockholm. Ja, här i Stockholm precis. Och, uh, då började jag som, ja, få upp ögonen för det, men det var inte så... Det var, det var, ja, sen den tog, som tog mig dit sa ja, att det är bra att bli döpt. Så, så blev jag döpt, men jag hade som ingen omvändelse, ingen, ja. ingen kunskap, hade aldrig hört evangeliet. Ändå så blev jag döpt. Oj. Och det är märkligt. Och ingen uppföljning, man... ingen ingenting! Det är någonting viktigt med det här, men jag förstår det inte. <laughs> så att jag... Tog man för givet liksom, att, att du har saker? Eller, eller Man var inte så andligt vaken i den kyrkan? Jag vet inte. Jag, jag kan inte säga, för jag var inte där så länge. Så att säga. Um, men det var en början. För jag, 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 kom ihåg jag gick fram för förbarn, och speciellt för min mor. Hon var sjuk. Och jag bad, jag, jag bad, bad att be för henne. Så jag hade någon slags begynnande tro. Men man har inte... Jag bara, det blir kort slut. Jag tänker ju att, att du ja. menar, det är centrala... Ja är ju att, dop handlar ju om Jesu död på korsets uppstånd, Men det var ingenting nej, nej, av att, nej, nej. frågan är alltså, hur, hur blev du frälst? Nej, alltså. nej. nej, nej. Så det, det, det tog ett tag. Jag kan säga att det tog ungefär 13 år att bli född på nytt. Så det var en ganska lång tid. Min fru oh. tog ungefär 11 år också. Så vi, vi har som gemensam historia här. Och, jag, jag började ifrågasätta, jag kom in i en ny församling och sen började jag ifrågasätta liksom, som hur allting hade gått till. Och jag fick ja, lugnande besked, men allting är nog bra. så där hade okay, gått till med dig? Liksom. Ja, med mig, ja. precis. Och jag, jag kände, det är något som inte stämmer. Ja, men jag kan inte sätta fingret på det. Men så småningom så, um, så, så vi, vi lämnade vi församlingen, 2016. och... Um, under det året så hade jag hade en stor omvändelse. Verkligen. Jag, jag verkligen förstod att det finns ondska i mig. Och jag bad Gud... det var det var ja. som att kom in och, och, är det som sträck med in din, ja, Jag bad bara att sträcka in din hand och bara ta ut allt, bara, liksom, Nå in i de innersta ja. vråner, För jag, jag, jag kan inte ens se dem med din hand. Din för in, arm, ingen in. hade... Att, bara förbacka, det här med att alltså, du, mm. du hade rört dig i så mycket yeah. Yeah. som hade smutsat ner yeah, dig. Yeah. Yeah. Ja. Yeah. Um, gett fienden fäste. Yeah, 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 yeah. Men ingen ja, jag, hade hjälpt dig. Nej, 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 så jag hade inte fått. Så det här var, det var märkligt, för jag, den bara kom i duschen. som alltså stod där och, och det är en lämplig plats. som tvättade mig ren. Ja. <laughs> det var det min... Men in, in, inombords. Och jag minns att jag, jag sa till Gud att, jag, att din arm, det räcker in. Även om det är som 500 miljoner mil in, långt in, så räcker din hand in för att ta ut allt. Mm. Och, och jag tänkte efteråt, så här, var märkligt, var kom den ifrån? Jag, med, jag förstår nu idag att hela anden var med och hjälpte mig mm. många gånger, och um, ga, som sagt, guidade. Mm. Um, sen följande år, 2017, då, då, då var det också märkligt. Uh, att återigen i duschen, jag, jag bad, att, att jag vill ha uh, samma uppenbarelse, här är konstigt, men jag bad om samma uppenbarelse som Paulus. Mm -hmm. För jag sa så här. Hör du, ba Paulus hade en sån här uppenbarelse, okej, okay? han skrev så här. Och vi chaffs om det här. Så om, om, om jag får sån här uppenbarelse. då kommer jag förstå vad han, vad han menar. Eller hur? Det blir som självklart. <laughs> uh, och eftersom du kan ge det till honom, så kan du ge det till mig. För vi är samma, vi är syndare. Mm. Och han är värst, säger han. <laughs> ja, han är värst, han säger <laughs> ja. det. Uttryckligt. Och, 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 och det är också bara kommit <laughs> efteråt, och tänkte, vad är det för någonting? Och sen nästa dag så kom det pang. Kom en sån blixt i huvud där, vaknade. Studerade upp. Började med Noah, Mose, Jonah. Jag alltså började gamla testamentet, började inte med nya testamentet. Så jag, började, jag insåg då... Jag förstår ingenting. Jag fattar ingenting. Jag är som jag är som, någon som ska börja läsa matematik men kan inte ens räkna en, två, tre på fingrarna. Mm. Och då, då måste jag börja där. Så jag började gräva i Bibeln. Och uh, mm. ja, Efter sex månader Då, då, då föll poletten ner. En dag, det var, det var helt otroligt, verkligen lyckligaste dag. Mm. Jag måste dö. Wow! Jag var mm. som, jag, jag, jag så, det var så fantastiskt. Jag mm. förstod inte riktigt hur jag förstod. Men det bara föll ner. Uh, och sen åkte jag, ja, sen, sen började jag en, en spark i rumpan, för jag, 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 jag sökte inte uh, dop eller någonting Jag bara som gick omkring. Wow, jag måste dö! Jag är så glad. Mm. Och efter att haft självmordstankar mm många år tidigare. Det är en helt annan känsla. Lanske, det, var... det var som en glädje. någon är det, ja, det, någonstans bort från, det innebär, från och, ja, ja, det innebär och, en, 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 någonting nytt. Alltså mm. ett liv, fri, befrielse i den här döden. Mm. Och, men jag kunde inte riktigt sätta ord på det. Och, um, så jag åkte iväg och blev döpt i Sydafrika, um, faktiskt. Mm. Och, um, jag märkte en stor frihet. En riktigt stor. Jag kom hem, min fru var chockad. Hon blev chockad. Mm. Hon hade också blivit så här religiöst döpt. Hon är från Mongoliet. Mm. Hennes dop var som att ah, nu har jag varit i kyrkan två månader, nu ska vi döpt. Och hon kom och tittade på vattnet och tyckte det var äckligt. <laughs> För det var som <laughs> alla andra blivit döpt. <laughs> så hon blev döpt men också var så utan förståelse och sånt. Så när, när jag kom hem då såg hon att jag hade förändrats. Och hon grät i en vecka. Mm. För hon var som, vad är det här? Och, um, jag åkte till London på, annan, på ett annat seminarium, blev andedöpt. Fick ett tungt tungt uttal, kom hem och sen hon, hon sa det var... Det var total förändring. Så mm. vi döpte henne och hon blev befriad och då började ett nytt liv. Och jag kan säga att det var som en X2000 från och med den dagen, mm. mitten på 2017. Det var ett... Mm. Ja, så mycket grejer, så det är intressant. Mm. Spännande tim Du, ja. ska jag ska komma tillbaka och jag är nyfiken på det här med att att i sin vardag mm. få vara ledd av Anden mm. äh, och få, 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 få vara med och se det, mm. det Herren gör. Mm. Ja, det är helt otroligt. Äh, vi ska prata om det. Ja, det är <laughs> så Jag och Tim är strax tillbaka. Jag vill också påminna att, ja. att jag och Tim här mot slutet av programmet vi ska, vi ska be. Vi ska be för behov, vi ska be för helande till ande, kropp och själ. Så Tveka inte att höra av dig. Du kan ringa till vårt callcenter, sms, mejla, skriva i chatten. Uh, och vi ska lyfta dessa behov. Mm. Så jag och Tim är strax tillbaka här, men vi lyssnar på en lovsång. Tack, Erik, och Anissa hej ni. Dessa vänner som nyss nu sjöng för oss, de uh, är tillbaka i USA. Anissa var med mig förra gången här när jag var programledare och de står i församlingsplantering där borta i Philadelphia i USA. Så Guds välsignelse över er. Tim! Uh, Jesus sa Innan han återvänder till himlen. Han har uppstått från de döda. Han kommer till lärjungarna. Han säger, frid vare med dig. Mm. <laughs> eh, Ta emot helig ande. Mm. Och så säger Amen. han, som Fadern har sänt mig mm. sänder jag er. Du, jag vet ju, vi satt precis innan och pratade om människor som både du och jag <laughs> känner. Mm. Där du har fått dela evangeliet. och... Eh, Liv förvandlas. Du, det här med, med lärjunge till Jesus... Mm. Vad är det var en lärjunge till Jesus? Tim? Ja, det är en bra fråga. Det är något som jag tänkte väldigt mycket på. För att äh, Efter att jag blev äh, frälst, så, så tänkte jag okej, okay, jag, jag vill bli lärjunge. Jag faktiskt fick en bra undervisning i London. Och Det var äh, de fyra ja. ähm, Och äh, Sen fick vi välja. Vilken jordmån vill du vara? just det, oh, det var jag har aldrig hört en sån här äh. undervisning och han sa att ett och två det, det, det är inte ni för ni, annars hade ni inte varit här så det är tre eller fyra alltså tre, ni blir uppslukade av världen och allt det här mm. och fyra blir och jag tänkte så här, tre, fyra, tre, fyra sen vänta, det är ingen val Nej. jag väljer fyra det är bara det som är ja, det, 35 det, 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 det är inget val, Man kan inte välja tre. Man kan inte välja att bli, bli uppslukad av alla världens bekymmer. Och sånt. Det, det går inte. Att välja det. Sånt. Det, det, så jag sa jag väljer fyra. Mm. Och, då, strax efter det, det kom anden över. Och, över alla, jag tror det var 700–800 personer. Och, mm. Jag känner en annan kille från Sverige. Han satt längst bak och han såg att det bara föll över alla. Mm. och Folk blev andedöpta, en del blev befriade. Och, det var kalabalik, så där, härlig kalabalik. Mm. Mm. Ja, en härlig kalabalik. Det var, ja, precis, ja. Så det, det var mitt val. och mm. då tänkte Jag sen efteråt, okej, okay, hur gör jag nu? Och Jag ville, som, jag ville hitta någon, när jag kom, kom tillbaka till Sverige... Som, jag ville hitta någon att gå med, som, mm. som man kan som gå under vingen så att säga. Mm. Men jag kände... Som, jag vet inte vem! Jag så, var så lite så där frustrerad. så Jag sa, okej, okay, helig anden, du är hjälpare du är lärare. så Hjälp mm. mig! Och lära mig. Mm. <laughs> Okej, okay, det funkar. Uh, so, mm. so, okay, det känns som det varit en fältträning. Mm. Alltså mest ute på fältet, um, men också på många andra sätt. Mm. Jag mm. läser läsa Bibeln i bön i, ja, på alla möjliga sätt. Mycket som har hänt hemma, mycket som har hänt ute på gatan, mm. ute i, hemma hos andra. Mm. Ja, var som helst. Mm. Ja. Um. Kan du... Jag är inte nyfiken. Jag vet att du, du har många stories. Mm. Berättelser och, och allt syftar ju till att förhärliga Jesus Kristus. Ja, ja, ja. ja, ja. Kan du, bara ett exempel, vad, vad, har, du, vad, vad har du fått vara med se Jesus göra? Ja, det... Det, huh? alltså, det, det finns det häftiga och det finns det som är lugnt och fridfullt. Ja. Även om det blir en, en lugn och fridfull uh, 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 frälsning mm. för en person ändå så är det lika ja. kraftfullt. För yes. att den personen har också varit i mörker. Yep. Uh, ingen... Han var död, och uh, nu har han <laughs> liv. Precis. Uh, men man, man ser de här uh, otroliga helandena. Uh, en kille som var på, jag minns, uh, för fyra för, för, år sedan, på Huddinge sjukhus. Uh, jag hade en vän som hade enorma besvär. Uh, han var inte frälst, uh, men uh, jag skulle åka förbi och hälsa på. Och han, han berättade för mig att det finns en ung kille här. Det finns fyra personer i det här rummet. Alla skriker om nätterna. Så jag har kåpor och, och öronproppar, säger han. För, för, och de får Alvedon. Alvedon <laughs> ja. Ja. Och i synnerhet finns en ung kille där, som, han är bara 30 och, och år. Prat, vi pratade om honom. Jag sa, men, ja, men jag kommer förbi och hälsar på. Och vill, jag kan be för honom, kanske. Jag tänkte ja, kanske be mm. fem minuter. Menar, vad, vad, ska, vad kan hända? Jag visste inte. Mm. Men vi möttes nere vid dörren, vi har och han han är 30, han ser ut som en 80-åring, han släpar fötterna, oh. han, är, han, han har organsvikt. Mm. Um, han har haft problem i 15 år, så han har inte levt mm. uh, sen han var 15 år. Han var sjuk. Oh. Uh, brottas med det här. Oh. Uh, han har hållit på med new age också, han har hållit på med helande med demoner, får jag veta senare. Oh. Alltså, han känner demonerna vid namn mm. och han kan beordra dem att göra saker. Och, så det var ett väldigt mörkt i hans liv, och mm. droger och sånt. Men, uh, så vi, vi, vi var i kapell, ka, gamla kapellet. Meditationsrum hette det nu. Mm. Uh, men det var ett lämpligt ställe. Mm. Um, så Vi fick vara i fred i ifred. Fyra stycken, hans bror var med. Um, ja, kan jag be? Vi pratade lite grann. Kan jag be? Ja, visst du kan be. Uh, han, han sa efteråt att han tänkte att ja, kan väl be tusentals och, mm. uh, och så, Okej, okay, Så jag la handen på honom. Men sen tog här. bort... Aha, du tror på Gud, men inte på Jesus. Det, det, det fick jag till mig. – Du sa det till honom? Ja, ja. och han säger ”Ja, jo, men det stämmer. Jo, ja, aha, okej. Okay, bra, då har vi en utgångspunkt.” <laughs> Det var som att det skulle som ja, verkligen ja, förtydligas. Ja. Ja, ”Okej, okay, vi fortsätter att be.” Då kommer han. Poff! Och ja, det, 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 tog, det, det tre omgångar. Vi tog lite, två pauser, minns jag. För mm. Vattenpaus. Han fick ta en vila, för han kraschar på golvet. Han började gråta. Han började som... Liksom, det manifesteras. Ja, Ja, och, och han blev helad. Han, han fick uh, några minuter totalt smärtfri. Och sen vi slutade satt han och sa ”Tack, Jesus!”. Och jag så, wow. ”Wow, vad hände? Du, du, du trodde inte på Jesus?” ah, – Ja, men det här var sant, sa jag. har upplevt mycket helande, new age helande. Mm. Men det här, det, här, det, här var, det här var sant. Mm. Men sen tog det tog honom sex månader att förstå att han var helad. Mm. Uh, under, under den tiden vi, vi träffade vi honom igen, vi bad. Helan sa vid, något, vid ett tillfälle, han var hemma hos oss nu har, du fått tillräckligt, nu, nu, nu har du fått tillräckligt bevis. Du kan bli döpt. Mm. Så vi döpte honom med Mälaren. <laughs> och, och sen... Um, uh, som sagt Det tog sex månader innan han förstod att han var helad. Mm. Uh, och han berättade för mig sen, lite, lite kul för han, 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 uh, han var arg på mig under en månad för att jag hade tagit bort hans sjukdomsidentitet. Men, men han insåg det är att han var, det, det var inte var mitt fel. För del människor. Det är det som är problemet för ja. en del människor. Ja. De är inte bli nej, nej. Så det tog tid att som extrahera sig från, och, och även mm. från tankesättet och som identiteten att vara sjuk. För han har varit sjuk i fem, you know, halva livet, 15 år. Mm. Och sen uh, tog det två sammanlagt att ta sig ur det svenska sjukvårdssystemet. De inte släppa honom. Nej. Och, uh, så till slut så flyttade han till Kanarieöarna där hans mor bor. Och han nu börjar ett nytt liv där. Så Han har ett jobb där och ja, ett nytt liv. och sånt. Wow. Så det, men um, det, det, var, det, var faktiskt, det var helt otroligt att se vad som hände. Och hans bror var med. Um, jag vet inte riktigt, det var något konstigt. För plötsligt han, sa han att du kan be, och han satt sådär. Och så där och bad så här. Och, så, okay. um, och sen under paus mm. så, så fick till och med... Du behöver kraft. Mm. Så jag bara la handen på så, uh, see power. Mm. och sa Se power. Han blev and, andedöpt, andedöpt oh. och började ta lite tungor. <laughs> så jag sa, oh, Okay. Ja, nu kan du be för din bror. Ja. Så jag, jag tittade på och han tog i och, och började be i tungor. Och sen var vi två. Mm. Um, så det var, det var lite märkligt. Men han, han spårade ut. Jag förstod inte riktigt vad som hade hänt. Han, mm. han, han, um, vi skulle hålla kontakt. Mm. Um, så jag vet inte riktigt vad som hänt. Det finns <laughs> saker som har hänt som jag inte förstår. Nej, men så, um, så är det. En, är det. För, en yeah. för det. Jag har varit yeah. om det när yeah. människor har fått erfara yeah. Sådana mirakel, yeah. månbefrielser, yeah, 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 yeah. oförklarliga helanden och yeah. de går bort. Yeah. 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 Vi hade en, en, också, en ungefär fyra år sedan, också en uh, kvinna som vi träffade i Barkeby Barkarby uh, centrum, du vet, det Barkby, ja. uh, handelsplats. Yeah. Uh, jul, en juledag, sol, allting jättefint. Hundratals människor där och mm. så går hon. Hon har glömt sin uh, rullstol. Hur kan man glömma en rullstol? <här> Det, om någon anledning, så Oj. går hon med sin svåger, så hon, går, hon ser ut som om hon varit i en bilvrak. Eller någonting. Ja. Hon kan inte gå, hon har käpp. Och jag såg ja. som, oh, wow det, gör, det, det ser ut som att gör ont. Så jag gick fram och frågade har, har du ont. Min fru var på toa, så hon kom lite sen efter några minuter. Men, och Hon sa ja, ja, får jag be för dig ja, absolut Och hon berättade senare att hon tänkte att, hon tror att vi skulle skriva ner hennes namn på ett papper och gå till kyrkan. och be för henne. Men, men vi har lärt oss vi lägger händer på folk och bara be befaller smärtan att försvinna. Och, så jag gjorde det. Så okej, okay, smärtan försvinner. Direkt så det hennes ben och hon börjar gå. Och Sen ger jag bort käppen till, till och Hon går och går och går. och, går och, går och Hon mm. skrattar och gråter. Men, så hon, till slut vi fick höra sen att, det, det, det är också en lång och komplicerad historia. Men, Uh, vi fick höra senare uh, att hon blev fullständigt helad på kvällen. Hon har filmat allting. Hon har filmat wow. sin sjukdoms Hon är naprapat. Uh. Någon gång kan hon göra en dokumentär. Aha. Men efter tre dagar... Mm. intressant med tre, så här, mm. tre dagar. Mm. Tre dagar frihet. Ja, mm. Då kom smärtan tillbaka. Och, och då tänker hon så här, att ja, men, hon skulle kontakta oss när hon har fått bort smärtan. Det är en intressant tanke. Ja. Men, men, men vem fick bort det? Första gången, det var inte hon. Det var Gud. Så hon i alla fall, det, det dröjde ett år. Sen fick vi ett samtal från hennes kille som, som hörde av sig. Hon var riktigt sjuk. Hon låg, vi, vi åkte hem till henne och han var där, en granne var där. Hon låg på soffan. Hon, hon hade 120, puls 120, flämtade. Så vi bad. En mm. halvtimme senare så var han upp, drack vatten, dricka kaffe, pratade om ingenting har hänt. Och de andra två tittade på. Vad är det här? Så, där. så vi bad för kvinnan. Hon hade problem med axeln, hon blev helad. Vi bad för honom. Han trillade om omkull och blev befriad från någonting. Jag tror att han, uh, han slutade få migrän, uh, mm. åtminstone ett tag efteråt. Um, och nu är de gifta. Mm. Uh, hon, blev, vi, vi, hon blev döpt så småningom. Mm. Men sjukdomen, sjukdomen kom tillbaka. Vi bad bort. Hon blir helad, tillbaka, blir, blir helad. Jag, jag, det är jag tänk, märkligt. Jag tänk på det, här, det finns ju ett ställe där, där Jesus botar, Det är Markus ja. där. Och om det är en som är döv, döv stum. Och Jesus säger till honom Gå inte tillbaka in i staden. Ja, just Det För det fanns en, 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 en miljö som ja. liksom ja. säga, ja. berövade. Ibland ja. och, och har jag varit med om när, när det finns... Uh, när det är en, en sjukdomsande. Yeah. Yeah. Så att roten till det hela yeah. är, är andlig och inte yeah. fysisk. Precis, uh, yeah. Men det där är ett mysterium för oss. Det är det. är vi, och... vi, vi får betjäna människor. Ja, men är så mina, när hon blir döpt, hon blir andedöpt direkt efter, hon mm. exploderar i tunga tal. Och sen sen, sen mm. sjukdomarna som kommit tillbaka. Hon tror att det först är det någon form av borrelios och sen är mm. någon annan form av uh, fästingsjukdom. Mm. Och, det, det är ett mysterium. Jag fattar inte. riktigt. Jag menar, vi har sett som allt, från ena håll till andra. Och, mm. men hon har, hon, kroppen var dålig. men hon har ett rikt andeliv. Mm. Um, och den, det är intressant att hennes man nu, han börjar komma till tro. Han har sett allt. Mm. Men det tog ett tag. Nu pratar mm. han om att bli döpt. Spännande. Vi ska, prata med honom men vi ska yeah. strax be då jag för lite behov, men jag tänkte bara till sist här också... Att när du du, du är nog som jag, du, du bara fungerar i det här. Liksom. Ja, jag älskar det, det är bara ja. Men jag tänker på det här, vad, vad, För de som ja. lyssnar och så där, vad, om du till exempel åker tunnelbanan. till exempel. Mm. Mm. Kan du bara ge exempel där du på tunnelbanan upplever bara hur en heligande ge dig information om en person som behöver förbön, förfrälsning eller helande? Mm. Ja, det är inte så ofta på det sättet. Ofta är det mer att jag går fram till någon. Mm. Um, uh, och sen um, det, det är så olika. för Jag ja. skulle vilja höra mer. Ja. Gå fram till en person ja, som, och, som andra får. Ja. Och ett tilltal. Jag skulle gärna vilja få, få så där, men... Ja. Uh, så det är lite mer... Jag vet inte, jag, får, jag, får, jag kan få en känsla att mm. gå fram till en person. Men, uh, ibland har jag hört uh, en röst som säger någonting. Det var mm. på Irland. Uh, mm. där, där fick jag en bekräftelse på allt det här. Helig anden ordnade... Uh, jag det var på en så kallad kickstart. Mm. Uh, och sen på vägen hem så han ordnade uh, helig anden en, en helt spontan... Vi stannade hos en person för, för en slags um, Bibelstudie på kvällen. och mm. så skulle Vi skulle åka hem och åka vidare. Och en kvinna som uh, frågade ja ah, jag har problem med, med njurarna. jag har bara en, mm. 10 kvar av en njure som funkar. Så jag oh, sa okej, okay, well, vi kan be. Och så mm. jag började be, och det rörde sig. Det är mm. därför vi håller ögonen öppna. Jag har lärt mig Håll ögonen öppna, du ser saker. Mm. Ja. Det och det rörde sig. Sa, Oj, vad var det? Ja, Det rörde sig. Här. Äh, men. Ja, men det är en demon. Så mm. okay. så kom ut och en mitt namn. Hon började skrika som en galning. Och sen um, efter, Mot slutet så hörde jag en röst. Sister, kom ut i dopet. Okej, vill du bli döpt? Vi hade pratat om dop. Mm -hmm. Ja, sa okay. hon. Så vi var hemma hos den här personen. Hon, hon fyllde på badkaret, <laughs> döpte henne. Hon kom ut, och kom ut. Hon kom ut skrikande wow. ur vattnet, sen blev hon andedöpt. Men sen var det en kvinna till som som var med som hade varit in och ut från mentalsjukhus under hela sitt liv, och psykvård och sånt. Och hon såg på det här. Så, wow. och så, hon vill ha bön. Och hon, hon, hon bad en sån fantastisk omvändelsebön. Um, um, det, var, det var som en manus! Mm. Helt otroligt. Och så vill hon bli döpt. Mm. Så Sen säger Anden hon, att hon, hon kan döpa henne. Så jag tänkte, jaha, okej. Okay. Mm. Okay, wow. ja, jag har hört talas om det här. Att, ja, hon är, är, är bemy bemyndigad ja. att göra det. Men så, så jag sa till henne, okej, okay, under handledning. Så hon gjorde det. Mm. Och hon också blev också and, andedöpt efter och började sjunga. Uh, och så, oh, hon var sångerska, så hon började sluta med uh, what it? Amazing Grace. <laughs> och Sen en lampa exploderade i slutet. Så det, var, det var lite tryck där. Vilket liv! Ja. Du, uh, Tim och jag vi ska strax be. Vi ska bara kort lyssna på en lovsång och så är vi tillbaka och så ska vi lyfta de behov som har kommit in. Då har vi kommit till slutet av Sverige Live. Den här måndagen, och jag och Tim, nu ska vi be för några mm. olika bönämnen som har kommit in. Och äh, Jag vill ge ett med till dig, äh, Tim. Det är en kvinna som har ringt in till Callcenter som önskar att vi ber för hennes familj. Mm. Äh, stora problem i relationen mm. inom familjen, mm. men också när det gäller tron. Mm. Så du kan be. Be kort och mm. kraftfullt, broder. Okay. Tack Gud, tack Fader i mm. himlen Tack för uh den här familjen, tack för att vi har möjligheten att kunna be tillsammans. Jag ber nu att roten till det här ska God avslöjas. Jag befaller Jesus roten till det här. Kom ut och visa dig mm. i Jesu namn. Det här förvirringens ande. Vi ber att den ska bindas. Den ska kastas ut. Den ska neutraliseras helt och hållet. Det är roten som mm. jag har kommit till. Roten. Vad är roten? Um, ja, jag att det är någon slags förbannelse över den här familjen. Uh, jag har förslag på att Hokeshi-Medandyanum och Korakisera rita upp ett, uh, ett, ett, ett släkt, släktträd uh, och kartlägga uh, generationsförbannelser. Det finns någonting jag tror som går igenom här. Um, och det står också även att om vi har en felaktig evangelium så drar vi på oss en förbannelse. Så kolla evangeliet. Vilket evangelium har den här familjen eller de som tror? Som en roten, kom fram nu i Jesu Amen. namn. Ja. Amen. Amen. Det finns mer behov här. En splittrad familj och vi har kort om tid. Men det är ju kraften i bönen. Det är mycket splittrade familjer. Herre, jag tackar dig för att du är en bönhörande Gud. Jag tackar dig för att ditt namn är helande, Jesus. Och jag talar in för den här familjen som är totalt splittrad. Jag talar in helande, Jesus. Jag bryter vad du gör, Satan. Du har inte med den familjen att göra. Så lyfter vi också en, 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 en Lena här som ber om Guds glädje. Mm -hmm. Herre, jag tackar dig för att du vill ge glädje mitt i den situationen som Lena befinner sig i. Uh, tack för att du ska låta bägaren flöda över. Tack för att du dukar ett bord i fienders årsyn här. Ja, oh, yes, I Jesu namn. Ja, Jesaja 61. Man ska få glädjens mantel, eller vad heter det? Glädjens um, direkt Amen. Uh, istället för modfallen ande, någonting sånt. Så att det här modfallen, vad säger Spirit of heaviness oh. in the name of Jesus. To break that spirit, and kick Amen. it out, kick it out in the name of Jesus. I Jesu namn, spaguten ut den. Jag vill om sista också här. Så det ser fler som kommer in som inte kan ta upp nu. Men det sista är också en, en persons ryggrad. Oh. En kota med faktur. Och i oh. Jesu namn, jag bara talar mm. till denna mm. ryggrad. I Jesu Kristi namn, mm. jag talar kota blir hel. Yeah. Yeah. Det som är trasigt, denna fraktur blir hel i Jesu namn. Allt av yes. tår ja, gå. Jesus. Allt av smärta, ja, gå. I Jesu Kristi ja. namn. Om du kan höra det här, Amen. så lägg din hand på ryggen där du har det här och bli helad nu i Jesu Amen. namn. Yes. Jesus, tack för hela Tack för helande. Hela yes. Vi ber allt som ja. inte står rätt i, i ryggraden mm. kommer på plats nu. Amen. I Jesu namn. Amen. Alla ben, alla leder. I Jesu namn. Tack Jesus. Stanna och Om du hör det här, så ställ dig upp nu och rör dig. Gör något som du inte kunde göra. Amen. Testa. I Jesu namn. I Jesu namn. Vi bara proklamerar din frid över varje tittare tackar dig för att du är en Gud som förlåter synd. Du är en Gud som renar ifrån all synd och all orättfärdighet. Jag tackar dig för att det finns ett tid för Sverige, ett tid för omvändelse, tid för frälsning. På varje plats, Herre. Vi talar ut ditt namn, Herre. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Tack Tim. Tack, kul att vara med. Att du kom. Ja. Guds välsignelse sig över dig. Tack detsamma. Och jag vill sluta med att be om Herrens välsignelse över dig som tittar. Mm. Och du är välkommen tillbaka till Vision Sverige imorgon kväll. Då är det Sverige Live härifrån Stockholm. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och var dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och han ger dig sin frid i Gud Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Amen.